Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med ATG. Höj mästerskapstempen. Spela på VM hos ATG. Simors sändningar från fotbolls-VM. Streama från 249 kronor i månaden. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day ritual? Hjärtligt välkomna ska det vara till fotbollsmorgon 28 november vecka 48. Nu är det bara 4 veckor kvar på detta sketa år. Mm. Skönt va? Är det inte 5 då? Okej då. Vad sällan nog. Nej, okej. Men ja, är det ett skitår tycker du? Vet fan vet jag. Det kul att vända blad. Det är någonting som jag bara sa. Jag tycker inte det är så stört. Otroligt år. Pandemifria världsmästerskap. Ja. Ja. Det spritter i benen. Kul. Ja. Jag älskar din t-shirt. Tack. Men är det IT? Mm. Ja, det fick jag. Jag har inte sett IT. Inte alltså, jag heller tror jag. Varför inte det? Jag valde att bojkotta den när alla skulle gå och kolla på den när jag var liten. Mm. Och sen blev det en grej. Mm. Och sen så tyckte jag att jag kände mig speciell som inte kollar på den. Jag har avtagit. Det är någon sån där film man inte ska se igen. För att jag tyckte den var väldigt bra då. Väldigt sorglig. Och sen ser man den idag så tror jag att den skulle vara mycket sämre. Ja, men det är det som är grejen. Sen när alla sa att man skulle gå så liksom skulle det se lite konstigt ut med att man ser att det är en... Ja, men sen... Ja, men... ja precis. Så var det när under pandemin när de visade VM 94 matcherna. Ja. Och så har man glorifierat dem i alla år. Så ja, vilken usel kvalitet. Jag vet. Alltså, verkligen. Men tänk ändå... De har så dåligt tillslag på bollen, tycker jag. Alltså, Pontus K-mark. Ja, och höga. Ja, jag vet. Riktiga. Kommer ner med snö på. Roligt att säga att de inte riktigt behövde träna på samma sätt som nej. Idag. Så man kunde ju se ändå att det var folk som spelade lite grann för att det var kul. Ja, jag såg en bild på Glenn Strömberg och Robert Prytz när de var i sin prime. Mm. Och då stod uppställda på kort ifrån den världens bästa liga. Mm. Alltså de såg ut och spelade liksom Division 6-fotboll. Ja, ja. Alltså vet, var det brist på muskler och en viss överflöd av kropp. Men en annan sån där, har ni sett Hajen-filmerna igen? Ja, alltså, ja, det är så dåligt alltså. Herregud alltså. För jag kommer ihåg när man såg det där, var lite. Jag vågade inte kolla på det, jag tyckte det var otroligt läskigt. Och nu när jag kollar på det liksom. Det är så dåligt. Nej, det är så svagt alltså, när hajen. Ja, ja, verkligen. Du kan inte vara rädd för det. Du ser ju att det där inte är en haj. Det är någon som sitter med en hand och tar fram hajen. Den hoppar också så här, så hoppar den upp jättefort. Och så bara börjar den sväva iväg. Man bara, okay, det där är ju troligt. Det är så dåligt. Den flyger här. Ja. Jättekonstigt. Mm. Vi kommer byta kanal på YouTube efter årsskiftet. Så det är bara att gå in där och söka upp fotbollsmorgon. Så bör ni följa den där. Mm. Och en grej till. Mm. Fotbollsmorgon, vi har ju startat en insamling för viktiga grejer. Mm. Och... den här gången är det Amnesty och mänskliga rättigheter. Så att under hela fotbolls-VM så kommer våran insamling vara aktiv. Så att fotbollsmorgon så finns det där borta på Amnesty. Jag ska kolla bort mot min, vi har ju inte ålänningen här. Nej. Utan det är ju Agne Hjälviks systers son som sitter där borta. Så det är svinmäktigt. Aha. Men har vi någon så här QR-kod eller sånt där? QR-kod. Man bara så här, går in på Amnesty och letar rätt på fotbollsmorgon. Mm. Ja. Så, men det kommer QR-kod sen. Jag skulle vilja börja prata om folk som fuskar i VM med nationalsånger. Okej. Nu gick det som, jag gillar att det gick dåligt för Kanada, men är det inte jävla tryck i slutet på det så här, We Stand on Guard for Thee, du vet när de sjunger sin nationalsång, att de får en extra liksom peppladdning, att det är liksom deras nationalsång är inte längre en nationalsång, utan det har blivit någon så här idrottssång, alltså ett så här mäktig ögonblick som man kan lätt drömma sig bort i och känna att
Just Kanada, är det det? Ja. Okay. Ja, men tänk dig så här från hockeyn liksom. Ah, och liksom så här, hockeyhallarna nedstängda och de står och sjunger där. Oh, Kanada, ja. Du vet så. Jag har ju valt att inte kolla på nationalsången. Alltså det är inget aktivt val, men då försvinner jag bort lite från tvn. För jag tycker att nationalsångerna från övriga mästerskap har ju varit, det är ju mäktiga stunder när man får med supportrarna. Och nu finns det ju inga supportrar där riktigt. Nej. Så att jag är lite av en, du pratar med fel gubbe här när det kommer till nationalsångerna. Ja, men till exempel så här, för rätt många, man tänker så här, afrikanska nationer kan ju ha lite mer marschmusik, liksom äska låtar. Då känner man så att det här går man inte igång på samma sätt liksom. Nej. Men är det bra, jag har också missat, men det är en bra slutkläm på den. Ja, så är det inte heller inte. Men det alltså det är så den går liksom upp på slutet så där och man känner så här, åh, nu jävlar är jag taggad. Och det är lite fusk. Sverige får och så fick ju Kanada den starten i matchen också. Ett mål som påminner om Sveriges när mot Bulgarien 5-1 matchen mot EM 2004 tror jag är. 5-0 va? 5-0 är det. När Erik Edman passar fram till Henrik Larsson. Men just det här språnget. Ja, absolut. Liksom, det var riktigt snyggt. Liksom, min boll. Ja, riktigt snyggt mål. Och skön revansch för Davis som missade straff i första matchen. Ja. Men det var ju en kanonstart. Men sen föll man igenom och Kanada lite av en bluff får man ju säga. De är en bluff. Jag vet. Men det var kul för att många gick ju bort sig. Bland annat av Fabian Ahlstrand såklart. Ja. Han gick ju bort sig efter Kanadas första halvlek mot Belgien som var charmig. Men det visade ju sen också vilka, de hade ju brister i sitt försvarsspel. Och det visade också på hur trötta Belgien är. Ja. Vilket vi fick svar på igår också. Så att det är skönt när man får svar på saker och det roligaste med Belgien. Måste vi ändå ta. Och det är lite synd om SVT. Många trådar nu. Ja. Det är lite synd om SVT i det här läget. Ja. För att det blev ju lite stök i Belgien igår. Och då så sa ju de att både på nyhetsplats och i VM-studion att det var belgiska bittra och förbannade människor då som var ute på gatorna. Då tänkte jag, då kan de inte ha sett Belgien spela fotboll. Det finns liksom, de springer ju inte i det. Nej, precis. Alltså det är ju det som är grejen. Nej, så det redan stilla. Där var det ju att det kan inte vara belgare. Nej, precis. Och vi ska ju ringa upp. Ja, alldeles strax så ska vi göra det. Ja, alldeles strax. Ja, visst, allt är ju relativt. Men ja. Lite senare i programmet i alla fall. Ja. Håller jag koll på det här igen. Ja, visst. Ja, men Victor Numelin som jobbar på TT. Ja. Vi ska få rapport därifrån Bryssel. Och sen, det är ju jättemycket Alexander Axén. Ja, vad kul att få ringa upp honom och prata Robinson. Och, ja, prata Robinson. Ja, kul, verkligen. Va? Bra avsnitt igår. Vilket var det igår? Ja, det var det där, ja. Och sen så är det ju en massa annat. Martin Bengtsson. Ja, kommer hit. Mm-hmm. I skuggan av San Siro. Mm. Och även skrivit manus, som jag förstått det, till Börje Salmings, serien om Börje Salming. Som ska gå på Viaplay, som de har precis har spelat in där borta i Toronto. Jäklar alltså. Mm. Det blir en spelserie liksom. Ja. Nej, men jag... Så jävla vanskligt med när man gör spelserier utav, utav folk. Ja. De var ju där då i samband med att han också hyllades. Ja. Börje Salming, alltså spelade in. Det är mäktigt på alla sätt och vis. Mm. Jag hoppas att de håller sig borta från rena, du vet, matchscener. Ja, de kan. Men då, det är ju problemet. Jag tycker ändå att det har blivit bättre i många av de här spelfilmerna faktiskt. Man minns ju den här gamla fotbollsfilmen, Goal hette den va? Ja. Det var ju inte bra. Nej. Det är fotbollens hajen. Ja, verkligen. Satt jag där och pirrade. Ja, hoppar runt på plan. Och, det var usla sekvenser. Men jag tycker ändå som man lyckas i Shaolin Soccer. Jag har inte sett. Är det den? Nej. Jo, det är den. Ja, alltså kickaraktigt sådär. De står och avrätt, de kan hoppa upp och göra sådär. Ja, men det är bra. Ja. De har ju fattat, vi kan inte göra de här fotbollsscenerna seriösa. Alltså så att det ser bra ut. Nej. Då är det lika bra att dra liksom hela vägen liksom extremt. Då är det såhär som att... Air Bud är den bästa basketfilmen. En hund kan dunka. Alltså det är bättre att gå åt det hållet då. Alltså jag tycker man att det blir taffliga. Nej, men jag är med på det. Men de enda som kommer undan med Åshöjden med Bagan med Björn Nordqvist. För att det var, men det, ni är för små för det. Ja. Men det var ju att det var han och att det var så tydligt att här försöker vi inte ens göra någonting utav det. Nej. Men det värsta som är när de försöker att ska se, och framförallt när någon blir tacklad. Ja. Ja, det är uselt. Det är värre än Glenn Strömberg. Ja. Men jag tänkte unga... Heter den unga Zlatan? Ja.
Det som var baserad på... Ja, precis. Där störde mig fotbollsscenerna noll. Alltså jag var inte liksom golvad. Och det är bättre att kolla på VM94-spel än det här. Mm. Men det var det bästa jag har sett efter Kung Fu-filmen. Ja, och den gillade du också, eller? Nej. Nej. Det är tramsigt. Den är svintramsig. Okej, är du nöjd nu med den här så kallade inledningen eller är det någonting annat du vill? Nej, vi kan i jakten på kristallen. Det har varit lite rörigt, men det ska ju vara rörigt när vi tre är igång. Men lite fram och tillbaka. Men fortsätt du. Så får vi se. Tror du kristallenjuren uppskattar det här metasamtalet? Ja. Att man pratar om hur det går... I vår kristallen. Ja, just det. Jakten på kristallen. Jakten på kristallen. Kanske därför man vinner kristallen till slut. För att det var enda programmet där det var tydligt att man jagade kristallen. Ja, man vill det mest. Det är bara... Fan, alltså så här, vad gör man med sån där jävla pinne när man har fått den? Det kan inte vara så roligt. Jag tänker att det är för alla de som har vunnit kristallen. Mm. Nu har jag varit med i något program som har gjort det, men aldrig varit den som har frontat, men ändå varit en del. Så att man känner sig som typ... materialen. Ja, men Teddy Lucic och Magnus Hedman och Micke Nilsson i VM94. Ja, typ. Limpar. Limpar, fast han fick spela lite. Ja, 12 minuter. Ja, direkt. Ja, men ungefär det man får när man jobbar. Ja, okej. Ja, jag Limpar, bra. Ja. Jag var Limpar. Ja. Har liksom inte... Nej, men han håller ändå VM94 som sin största stund i karriären. Det tycker jag är lite märkligt. Med tanke på att han inte var med så mycket. Och har upplevt väldigt mycket i Arsenal och Everton. Men det är största i mitt liv också. Alltså det är också kanske... Var du ens född då? Nej. Nej. Men vilken år är du född? 90. Vad glad jag blev att du trodde att du funderade på om jag var född. Ja, men jag har ju gjort det misstaget här på jobbet tidigare. Jag trodde att han som sitter där borta var född på 80-talet och så blev han skitförbannad på mig och började skrika. Eller om det var Viktor, jag kommer inte ihåg. Jag blandade ihop er. Så att man fattar ju ingenting. Nej, jag vet att du är 80-talist i alla fall. Ja, precis. Jag var ju 9 år. Jag skulle fylla 9 år då när det var VM94. Så jag har ju det som ett väldigt... Ja, men det måste ha levt helt perfekt. Ja, verkligen helt perfekt. Det är mitt första mästerskap. 92, inte en bild. Ja. 94 var ju jag ganska bra ålder, så här, du vet, 1920. Ja, så det måste vara roligt. Ja, kunde man dricka lite bärs? Ja, det kunde inte jag. Satt upp hela natten här. Ja, fan vad härligt. Ja, det hade jag gärna gjort i samband med. Jag gillade just att 2018-VM var ju... häftigt på så sätt. Då började man ju faktiskt börja drömma om det när vi fick England och sen visste man att Kroatien kunde vänta i semifinal. Och det känslan var att det här landslaget är riktigt bra. Tyvärr gjorde vi inte så bra match i kvartsfinalen. Det kanske inte hade räckt ändå. Men det var en härlig sommar. Ja. Det var en sanslöst varm sommar här hemma också. Då missade ju den hypen just i och med att jag jobbade där. Just det. Och som det då är på SVT så har så kan ju folk kinga matcher tidigt, typ Chris Härenstam som vet bara svenska matcherna. Ja. Är det så? Ja, man är helt chanslös. Varför kingar inte du först? Nej, men det går inte. Utan att jag fick tidigt reda på att det spelar ingen roll vad jag gör. Alltså, vi kommer inte fatta några beslut utifrån form, utan det är redan bestämt innan att så länge han jobbar här så kommer han alltid köra på. Mm. Alltså oavsett leverans. Det gäller ju att bita ihop och liksom, det är ju skitkul att få chansen att kommentera ett VM. Ja. Så att egentligen det är inte det som man blir helt knäckt över. Så. Men man missar ju liksom det svenska tåget. Ja. Alltså man är ju helt utanför. Så ni vet när hela redaktionen går igång och säger Sverige hit och Sverige dit. Och man bara, Mexiko. Ja, du vet så här att man sitter och kör. Så jag körde ju när ni satt och kollade på Sverige... Mexiko. Nej. Sista. Nej, för då hade Tyskland mött ju... Just det, ni hade Mexiko. Mm. Och så var det Tyskland Sydkorea. Och Sydkorea. För den satt jag och kommenterade. Ja. Och tänkte jag så här, de enda svenskarna som typ tittar på den här matchen är jag och Marcus Johannesson. Ja. Mm. Och vi kommenterar för absolut noll människor. Det är nästan, det ska börja med en novellfilm av det där, om liksom kommentatorer, de vrålintresserade fotbollsmänniskor och som vill inget annat än att se en annan match. Nej. Och sen så är det en som kommenterar en parallellmatch, men ibland inte ens har så mycket på spel. Nej. Man vill Nej. Se en annan match. Men det som var roligt med det var ju att man fick ta del av Tysklands uttåg. Ja. Så att alla runt omkring så var det svinstort, ingen brydde sig om Sverige. Nej, alltså nej. Ingen pratade om Sverige eller att Sverige gick vidare, det betyder ingenting. Tyskland det var Tyskland åkte ut som var liksom den stora grejen. Och det var ju roligt för jag satt bakom tyska sändande kanalen och sen så tänkte jag, det här är ingen som lyssnar på, så det är bara att köra på. Så att, jag satt och skrek där och höll på och de blev så jävla irriterade. Du vet att man står
Nej, så är det sånt hat mot Tyskland? Nej, jag gillar ju Tyskland. Ja, men det är kul att se jättar falla. Ja. Men jag tycker att Sveriges bedrift så här i efterhand, den prestationen blir allt starkare. Man ser ju hur svårt länder har att bryta ner Sydkorea, Mexiko. Alltså det är bra, alltså man tycker att Sverige hade en lätt grupp. Men fruktansvärt starkt att lämna den gruppen med 6 poäng. Mm. Sen slut Schweiz i en åttondelsfinal. Sen räckte det inte hela vägen. Så att det var ju det var en häftig sommar som du missade då. Men, jag var ju på plats faktiskt och såg Schweiz. Ja, det gjorde du. Och det var rätt skönt, för då var man ju bara där och kunde titta. Ja. Och sen ska man väga något annat. Men det är lite speciellt. Man har aldrig känslan att man gör någonting som man inte vill. Mm. Utan det blir ju alltid så att den match man jobbar med är den viktigaste. Mm. Men man kan ju inte relatera till den här svenska sommaren. Nej, men när man satt med polarna med Sverigetröja på. Och sen så får man rapporterna från liksom deras träning. Jag var ju helt bortkoll. Mm. Man visste ju ingenting. Vet, folk ringde till mig och bara, du, hur är det med den och den skadan? Jag bara... Fråga mig om Schweiz eller typ något konstigt annat land liksom. Men man får ju nu under det här mästerskapet upp lite, jag ska inte säga hoppet om Sveriges landslag. Det ser ju halvmörkt ut. Eller det ser ju å andra sidan positivt ut på grund av att Belgien är trötta. Mm-hmm. Och Österrike är inte med, så att vi har ju kanske en rimlig chans här nu faktiskt att ta oss dit. Men också när vi inte är med, hur kul det ska bli nästa mästerskap. Om vi är med och då i ett korrekt land också i form av Tyskland. Men, ja, nu pratar du EM. Ja, EM, 2024. Okej, bra. Nej, men så sent som igår pratade jag med en kompis om Sveriges möte med Tyskland i den gruppen. För jag har svårt att komma på något som gör så ont som den förlusten. Nej, det var... Sett till hur det blev sen. För de kom sist och vi vann gruppen. Och ändå så hatar... Alltså, jag gillar Tyskland, men det där är mitt största Tysklandsår. Att de på övertid sätter den där frisparken och sen börjar bråka på bänken och allt det där. Ja, men det är midsommardag kanske. Ja. Midsommar minns jag i alla fall det var. De var sjukt jävla smutsiga efteråt. Så smutsiga. Eller? Men då vann vi gruppen och de kom sist och ändå gör det fortfarande så ont. Ja. Det sitter så hårt. Ja, det var... Men man får inte torska på det där sättet. Liksom. Nej, usch vad det var jobbigt. Men Tyskland nu då, det var ju... Det är sjukt att de lever. I VM. Ja, alltså kan vi bara fastslå att och jag vet inte om man får säga det, så bara skjut mig ni som börjar, men fan vad häftigt det är när man kommer in och bara sitter glor på ett VM. Ja. Det är roligt. Det är det roligaste som finns att kolla på. Det här är den roligaste fotbollen. Ingen snack om saker. Glöm Champions League och alla de överhypade liksom så här. Det här är fotboll så nära riktigt man kan komma. Mm. Alltså det skaver. Det är saker och ting som inte funkar i de här lagen. Så, alltså vet så här, de har inte lyckas fixa grejer. Nej. Och det är fan underbart att se. Mm. Jag tyckte att Spanien-Tyskland-matchen var helt fantastisk match att sitta och kolla på. Och alla men tyska spelar så här och gör det här. Men det är ingen jävla Champions League. Det är ingen jävla fotboll. De har de här spelarna de har. Liksom. Ja. Det är det här de har. Det är ingenting annat. Kan inte köpa in något nytt i det här. Liksom. Nej. Det var jätteroligt att kolla på. Och det känns som att man har liksom hittat tillbaka till någon form av... Ja. I all galen modern fotboll som man liksom får vecka ut och vecka in. Liksom. Mm. Det är jävligt häftigt att se. Mm. Ja, men vi får ju lite av allt. Så här. Det går väl att gnälla på att det finns ju en hel del tråkiga matcher i det här mästerskapet ändå. Några lite för många 0-0-matcher. Och 0-0-matcher behöver ju inte vara tråkigt. Men i det här fallet så kan man känna ibland att det har varit svagt. Men sen så finns det ju några väldigt bra matcher också. Och sen får vi ju både liksom stornationer som stämmer i bäcken och kör över sitt motstånd. Mm. Och så får vi skrällarna. Men det har varit sjukt mycket skrällar. Ja, alltså, verkligen. Det är det som är... Och udda matcher. Men om man börjar liksom redan på morgonen. Jag var ju först här. Okej, Japan mot Costa Rica. Hur kul är den här matchen? Mm. Ja, den blir faktiskt jävligt rolig till slut. För att det är skrällen som ligger där. Och att ingen såg det här komma. Nej, och det är ju lite märkligt att ingen såg det komma heller. Men det blev ju lite för mycket hype efter Japans insats mot Tyskland. Mm. Som i ärlighetens namn, den matchen skulle ju slutat 5-1 i Tyskland. Men lyckades, ja, så kan idrott vara. Och då helt plötsligt, och Costa Rica åker på den. Mm. Så som man kan göra om man inte riktigt sitter ihop mot ett spanskt landslag. Då blir man ju dunderstraffade. Så snackar Costa Rica ihop sig. Japan får lite hybris. Underskattar motståndet lite grann. Och så missar Japan möjligheten. För de har ju alltså världens möjlighet att säkra avancemang till åttondelsfinalen. Och nu är de ute. Ja. Mm. Det konstaterar vi. Ja. De är out.
För de har ju nu Spanien i sista matchen. Ja, och ett Spanien måste... då som inte är helt klara. Nej, och Spanien måste vinna. Eller ja. Ta poäng. Ja. Lite. Och sen så har vi ju då Tyskland ställs mot Costa Rica. Där måste bara bli en överkörning. Ja, det kommer bara... bli blodbad. Men vilka, alltså, om man bara hoppar dit då till den andra matchen i grupp F då, Spanien-Tyskland. Det är så coolt när tränare får effekter på byten. Mm-hmm. Det står ju liksom 0-0 och sen så gör Enrique, som också har varit ute och snurrat under mästerskap, och konstaterat att han är världens bästa coach. Mm. Kass gör bytet med Morata. Mm. Bam, effekt. Hans Flick svarar och kastar in den här, han kallas ju luckan, alltså gapet. Därför att han har ett gap mellan framtänderna. Nej, här är det väl. Eller är det, ja, det är liksom en sån här tuggtand. Alltså. Ja, så han saknar det. Vilket svinmäktigt att han får smeknamn efter det. En kille som aldrig har letat landslaget innan november. Gör sitt första mästerskap. 29 år. Har snurrat runt. Varit hyfsat bra målskytt. Men tog fart förra året som mest i Zweite Bundesliga. Och har fortsatt i år. Så jävla coolt att han får chansen också. Mm. Förvisso på grund av skador. Och att man får 26 spelare med den här gången. Mm. Om du ska vinna Kristallen får du nog säga vad han heter. Han heter så mycket som Niklas Füllkrug. Ja, det är ett härligt namn att säga också. Ja. Men det som är så coolt. Och att det är så här gammeldags typ av fotbollsspelare. Det är en center. Mm. En klåse. Ja, love it. Ja, verkligen. Och vilket mål han gör. Ja, det bara smälter i taket. Alltså hela inhoppet är ju magiskt. Jag bara, varför har vi inte älskat den här killen mer tidigare? Det här är inget spelsegment, men jag letade ju efter att få lägga honom som skyttekung där med skapet. Mm. För att jag hade fått indikationer på att han skulle få spela första matchen. Mm. Och där skulle det, alltså, mot Japan, att det skulle kunna dra iväg där. Mm. Men så fick han fick ju inte starten där. Så nu kanske han får starta då, för han är ju en jävla tank. Ja, alltså. Och man älskar ju centertanker. Mm. Och det är ju en utrotad art, känns det som. Och det ska gullas med falska nior, och man tycker inte riktigt att man ser resultat av det. Man ser bara falska. Ja, man ser falska liksom. Det känns aldrig bra, och så kommer en tank in och så blir det effekt på det. Det är in med fyllot framöver. Han ska spela mer. Fyllkrogen ska in mer. Det gav effekt, och jag är glad att det, för jag gillar ju skrällarna, men tysken ska vidare. Alltså Tyskland ska vidare. Sorry Japan, nu... men ni har inget i nästa omgång att göra. Plus att jag är ju svag för Tyskland. Jag gillar ju Tyskland och jag gillar att hålla på dem lite grann. I smyg. Det är ingenting jag går och altar ut. Nej, lite jag ska inte göra som Robin liksom. Så tydligt är det inte. Jag är kluven också. Kluven kan man inte vara runt Tyskland. Ja, men efter deras 2018 som sagt, det finns några sådana stick. Deras den här enorma perioden där damerna aldrig vann mot Tyskland. Det finns vissa sår med Tyskland som gör att jag är kluven. Men jag tycker också att de ska vidare till slutspel, absolut. Mm. Men på den då så är det ju de danskarna som ska ha all skit i fotboll. Allt. Det är så underbart att se att jag hade ju två spaningar inför. Eller jag har haft många spaningar, många är felaktiga. Så det är bara att slå på mig. Men inte så många felaktiga. Men två spaningar då. Jag satt ju här förra veckan. Folk har hypat Senegal så hårt. Och vilket fantastiskt landslag. Ja, men de här, jag tror faktiskt att det var i någon av de större poddarna som sa att de kan gå och ta hela skiten. All right. Och så kollar man i det här laget. Men visst, de kan ju då hävda efterhand att Mané dök ju inte upp. Han blev ju skadad. Och det är ju smäll. Men det är absolut. Ju så att man måste kunna räkna in. Så är det ju. Så beroende av en stjärna ska man inte kunna vara. Och är man så beroende av en stjärna, då blir det inte i praktiken särskilt bra heller. Det har vi också sett. Att man, det är lite Messi-syndromet. Att du gör allt så kan vi bara stå här. Yeah. Men vi har ju liksom, det vet ju du. Mondi har ju ingen fantastisk säsong bakom sig i Chelsea. Nej. Kommer hit och är kall. Koulibaly har ju ingen jättesäsong i Chelsea heller. Han är kall och har inte gjort det bra. Sen har du ju på det centrala mittfältet, alltså, Koyate och också en annan, Mendy eller Mondy eller vad man säger, spelar i Leicester, spelar ingenting. Alltså det är ett formsvagt jävla landslag. Ja. Nu kommer de väl bara för den sakens skull att gå och tvåla dit Ecuador här nu, som har gjort det riktigt bra, men de tappade ju två viktiga spelare här nu, bland annat av Valencia i nästa. Men Senegal, nej, om de nu lyckas på något sätt ta sig vidare så kommer de få smaka i åttondelen. Mm. Sen dansken, fan vad fint det är. Och se hur han trycka till dem. Alltså. Det är så skönt. Nej, men alla skulle gå på den här dansk-hypen. Åh, oh, titta, 36 gånger pengarna. Den ska vi nog fingra på. Har ni sett Danmark i Nations League? Nej, men sluta nu. Det är inte en spelare i Danmark som tar plats i Frankrikes landslag. Nej, nej, nej. Inte en spelare. Och då ska man säga, kolla centrala mittfältet. Mm. Du har Højbjerg, du har Delaney, du har Eriksen. Och så kollar man i Frankrike.
Rabiot. Ajajaj. Nej men vänta nu. Han är ju bättre än alla de där. Och Tchouameni. Han... Nej men oj, aj, vad, det där är osäkerhet. Han spelar i Real Madrid och det just kostat en yard. Så att, sätt er ner. Dansk jävlar. Ja, så är det. Nej, men jag blir upprörd. Ja, jag också. Och, ska jag veta roliga så här. Nu ska Australien trycka till dem. Och vet du också, innan alla var så här. Jag blir så jävla. Jävlar. Nej men liksom. Ja men också en annan grej, vet du det här? Alla innan. Kolla på Danmark. Vi ska bli som Danmark. Ja. Vi ska spela. Hur jävla kul hade de? Men verkligen. Skulle Danmark få våra tre offensiva stjärnor? Kulusevski, Isak och Forsberg. Alla går rätt in där. Ja, ja. Så är det. Ja, ingen snack om saken. Nej, så det var jävligt skönt. Så nu hoppas jag att de torskar sista matchen. Och att någon jävla svensk har liksom sinnesnärvaro. Att på presskonferensen. Ja, verkligen. Presskonferensen där nere. Sista frågan. Ursäkta. Jo. Har Danmark någon chans att vinna VM-guld? Ja. Just där, det! Där, ja. Tillbaka. Kan vi skicka ner någon av oss? Akkreditera Fjäll och skicka ner dig. En fråga. Ja. Fan vad kul, jag är här för en fråga. Jag är här för en jävla fråga. Hur många hotell är det? En noll är bra. Jag åker direkt. De kan inte ha sån attityd mot oss. Och jag, nu hoppas jag gått käpprätt åt helvete. Dansk. Jävla. Ja. Så enkelt är det. Fy fan. Men man gillar ju landet i övrigt. Ja, ja, ja. Alltså, man gillar ju Danmark. Köpenhamn är mysigt. Ja, visst, det är jävligt bra. Men just i det här fallet. Nej, men det har byggts upp ett litet hat nu när de har liksom... Ja, men fan, vad skönt att vi fick det här i systemet. Ja, verkligen. Vad skönt. Ska jag säga att jag såg... Okej, för jag drar på sjukt stora växlar från grejer som kanske inte ska växlas upp. Mm. Men jag såg typ det definitiva genombrottet för den afrikanska fotbollen och intresset i och med Marokkos seger mot Belgien. Yeah. För att, där har vi Afrikas bästa lag. Ja, men det där är ju... Jag tror att man kommer titta tillbaka på den här segern runt liksom så här, att det var under det här mästerskapet som afrikanska nationerna verkligen... Till och med kom ikapp, i vissa fall då, gått förbi de mäktiga europeiska UEFA-förbundets deltagare i det här. För det här, nu, det var ju liksom såhär, de har ju klassspelare. Alltså såhär att om man bara börjar kolla, de börjar fostra bra spelare, de har en bra talangpool, de har ett stort intresse. Alltså vet såhär, de börjar komma ikapp. Mm. Så det blir intressant att se om något VM, 2-3 kanske. När det kanske inte är så givet att man pratar om sydamerikanska och de europeiska lagen. Utan att det kanske blir ett Marocko, Algeriet, Ghana. Alltså att de verkligen nu kommer på bred front. För att den här matchen och det som hände runt var faktiskt helt fantastiskt att se. Och den liksom pura glädjen som var... runt de marokkanska spelarna. Ja, en lättskriven krönika. Det var ju många, det var ju lätt att... Så dramaturgin var ju väldigt tydlig. Mm. Och alltså verkligen tack för allt Belgien. Alltså att det fanns mer i det också. Ja, också. Absolut. Att den här då generationen... Den är nu är det över alltså. Ja, men den är ju... Den är dammig. Nej, inte ens Cordoban. Då har man inte mycket kvar. Då är det bara... Nej, och det här med att Eden Hazard springer runt där ute. Det är ju sorgligt alltså. Ja. Den Eden Hazard som var så... Eller, fruktansvärt jag bra. Jag tycker inte att det är så. Jag tycker det är rätt skönt. Ja, därför att ni släppte honom i tid. Ja, och inte bara det. Chelsea. Det har varit jättejobbigt för mig. I och med att som tydlig favoritspelare när han var i Chelsea. Ja, jag älskar om han har fortsatt att leverera någon annanstans. Mm. Ja. Nu är jag rätt glad att vi fick alla hans bra år. Ja, och sen efter det så kan han göra sin grej. Men också då att de har Leandro Trossard där. Men Martinez kan inte, han kan inte fatta det beslutet. Han vet det säkert inför turneringen att jag borde spela Trossard. Men jag kan inte göra det. Jag måste spela min lagkapten. Ja, och den Kettere borde du säkert spela också. Ja, alltså det vet jag, gör den här generationsväxten nu. Men de får smaka och man lider ju. Han har inte varit bra heller. De Bruyne, det är absolut inte. Men, han har varit katastrof. Han har varit men alla har varit det. Det känns inte som att de sitter ihop som lag. Nu. Och framförallt ska jag säga, vi var inne på 2018, apropå de här fyra åren då, jag gjorde rätt mycket där Belgiens matcher på plats. Mm. Det var helt fascinerande att se dem spela, alltså med sån självklarhet och sån med självförtroende och att det var jävligt många spelare som var som bäst typ då. Och på något sätt kunde diktera villkoren i matcher och göra lite som de vill. Fyra år tänker man gå ganska snabbt. Men satan vad det gör på idrottare. Ja. Hazard är ett jättebra exempel. Lukaku som vi inte ser så mycket av. Men Fertongen och Alderweireld. Alla de ser ser gamla ut nu. Liksom, väldigt snabbt. Ska vi... Är det något mer vi vill säga? Eller ska vi prata lite grann med vår bästa vän? Mm. Alexander Axén.
Det är ju så att på måndagar så har vi haft liksom som princip att ha med Axel. För att prata allsvenska. Men den är ju över nu. Så att då tänker vi så här. Men han är ju fortfarande typ Sveriges vassaste expert. Då vill vi fortsätta använda honom här. Så att jag tänker först att vi pratar lite VM och sen går över på lite grejer som är i allsvenskan. Lite nyheter med övergångar och sådana saker. Först och främst, god morgon Alexander Axén. Representerar Fans Corner Sverige och dartbutik.se. Hur är läget? Jag är inte dyr, det märker du va? Nej. Det har aldrig varit min vän. Det går alltid att höra av sig om det är någon som vill någonting. Jag mår jättebra. Jag har haft tandvärk i 5 dagar. Så jag grinar nästan på kvällarna. Men jag kämpar. Det finns tandläkare och sen så tipsar jag på dit en gång per år minst för koll. 12 december nästa tid som jag fått. Så jag har satt upp en på en lista att ring så jag är där på 20 minuter var jag än är. Så att vi får se. Det är inte lätt att bo i spenaten. Nej. Här är ju så här, vill komma om 12 minuter. Ja. Men du, vi har suttit och pratat lite grann VM. Vad tänker du kring Marockos skräll? Eller är det en skräll? Är det så att den marockanska fotbollen liksom är i kapp och förbi där? Det belgiska? Nej, men de är ju, vi underskattar ju dem såklart. De har ju varit bra länge egentligen men aldrig fått till det. Och det är väl det man är lite rädd för nu, att de ska krångla till det i sista omgången för att de är värda att gå vidare. Så att, jag hoppas inte de sabbar det här nu, men nej, de har ju jävla coolt spel, så jag gillar dem jättemycket. Ska vi bara ta snabbt Spanien-Tyskland. Vad tänker du kring den stormatchen? Att det kanske blev som man trodde, men inte på det sättet på något sätt. Att Spanien alltid har bollen, det är ju som det är liksom. Och då, jag tycker att tyskarna har gått bort sig när de slutade att ställa om fotbollen, utan började försöka ha ett possession, så har ju de blivit bara trötta och tråkiga. Och med den backlinjen de har, att spela högt upp är ju, det är förkastligt alltså. Jag fattar inte att de inte lärde sig från förra mästerskapet och att de tror att det är det utvecklande. För mig var det ju facit på hur man skulle spela fotboll när de tog bort han lite halvchocka på mitten för att det skulle gå på 2,5 sekund genom mittfält och såna här grejer. Efter det tycker jag att de har tappat sitt sätt att spela, men jag tyckte ändå att förseningen igår var det här lite gamla Tyskland liksom, när man vet att de alltid kvitterar så. Men de är inte framme, det kan man inte säga. Men visst var det en bra match? Alltså rolig match att kolla på? Väldigt, väldigt rolig. Och det blir ju så när drakarna möts, så är det ju alltid bra tycker jag faktiskt. Ja, i VM ska jag väl säga. Det är inte alltid så liksom, i klubblag. Utan det känns som att här är min kanske helt vällösa tes. Men även att saker och ting skaver lite grann. Allt sitter inte ihop perfekt. Så blir det de här lite andra matchbilderna. Typ annan typ av fotboll. Men så är det ju. Så ser du ju de här som landa in sista helgen där efter de har spelat Premier League och grejer. Och så de här länderna som har legat och kört träningsläger en månad. Vilken fördel de har i just att de kan störa så här tid i VM. Så att ju längre tiden går desto mer talar det för de stora lagarna. Men det är bara frågan om de hinner göra sig klara. För att det är några länder där som är bättre förberedda, så är det bara. Om man ser till helheten då, VMs inledning här, vilka lag har imponerat på dig och vilka tror du står där framme i final? Det går inte att inte säga brassarna. Deras första match var helt magisk tycker jag. Och Serbien är absolut ingen dålig match, men det är i stort sett chanslösa. Så att för mig tycker jag, de har bara spelat en match, men för mig brassarna, grymt bra försvarsspel också, inte bara framåt och sådär. Så de tycker jag har varit ruggigt bra faktiskt. Så de har jag nog som etta. England då, min vän? Så jävla trött på den där Kane där uppe så jag spyr. Alltså. Hoppas han skadar sig. För det kommer aldrig gå om han ska vara med och spela. Det går inte liksom. Han är så jävla trött så jag orkar inte se honom. Alltså. Jag skulle vilja säga så här. Skicka ut Sterling så långt som möjligt. Upp på läktaren någonstans och in med Phil Foden. Absolut. Där har du lösningen. Ja, det är massa som är bättre än de där. Men de har väl gjort lite och lärt sig av Brasilien, för att när jag tränade Wanderson då sa ju han typ så 3 månader innan VM, så här kommer Brasilien spela, så var det laget. Och så sa jag, men vad pratar de om? Liksom. Ja, men så här gör man i Brasilien. Man bestämmer sig för en elva, sen kör man och man krånglar inte.
Och jag tror lite att de har tittat så att de ska göra liksom på något sätt, de här kör och så får de andra komma in och så. Så att, ett dåligt beslut, för han är helt, han är inte bra alltså, överhuvudtaget tycker jag, men han är inte bra nu. Och det finns ju många hungriga bakom där som man har sett på inhopperna, så lite fel att han inte går på fingertopparna tycker jag. Om jag säger att Mbappé är världens bästa fotbollsspelare och den solklara bästa och mest lysande stjärnan i VM, vad säger du då? Ja, du har inte fel direkt. Men så har du ju jobbat som är på tv också, så du är duktig. Men kan du berätta vad han gör som är så bra? Tack för de snälla orden förresten. Han gör ju allt. Han har ju farten, tekniken, han har ju liksom mål, att han vill ha mål, och han vill ju mycket liksom, så att ibland blir det för mycket så här. Men jag tycker att han har ju allting. Nu skulle han bara behöva lugna ner sig lite, att han hade en agent som liksom bestämde sig för någonting, för jag tror att det är för mycket rörigt runt omkring och sådär. Men han har alla grejer man kan ha. Du kan ju tänka dig att vara ytterback och stå och titta på honom när det har gått runt 65-70 liksom. Då drar man på sig en baksida direkt och håller upp handen bara. För det går deras back sa? Han sa det att det är jättekonstigt med honom, för att helt plötsligt kan han vara borta i 10 minuter. Mm. Man behöver inte bry sig om. Och sen bara smäller till och man har inte en chans att hänga med. Och som han säger, då gäller det bara hoppas jag hinner sparka ner honom. Mm. Alltså det är det man kan göra. Ja, ja, absolut. Motbud, inte motbud, men är han inte bara världens bästa landslag eller mästerskapsspelare? Ska man inte behöva, ska man inte bevisa mer i klubblaget för att vara världens bästa fotbollsspelare? Och jag tycker det finns en distinktion där emellan också. Alltså en sån som Morata. Det finns ju jättemånga spelare som lyser upp i dem, som är bra i mästerskap och som är bra i landslaget. Jag tycker inte att Mbappé har bevisat tillräckligt i PSG. För men kan man bevisa mer i PSG? Ja, det är ju Champions League då, men den där skojarligan han huserar i till vardags, det går inte att göra så mycket mer. Nej. Han gör väl 5 mål per match, jag vill säga. Nej, men alltså, det är ju svårt för PSG att göra mer i ligan, utan det handlar väl nu om att växla upp i Champions League, för det är väl det som kanske saknas då för att han ska vinna guldbollen, att han måste vinna något större än bara franska ligan. Och det är Bayern München som väntar här nu i åttondelsfinalen, och det är väl hög tid för honom att även ta PSG längre där. Men det är intressant det du säger nu, om man nu ska ta ditt raljerande lite seriöst, Alec. När jag jobbade på SVT så blev jag placerad bredvid, alltså pitchside under en match, och samma sida som Mbappé där han sprang. Det är ju någonting galet i hans utväxling, den kraften han får ut som jag aldrig sett när man har suttit nära liksom, stora fotbollsspelare eller någon liten. Utan det enda jag kan påminna mig om, nu kommer det låta jättefjantigt, men jag satt och kollade på OS i London på friidrotten, och de där mest explosiva galningarna som är liksom sprint, där hittar man samma liksom klipp i steget som han hade. Det är extrem atlet. Men sen tycker jag att Frankrike hanterar Mbappé jävligt bra också. Han får göra det han är bäst på. Kollar man på Argentina, då är liksom, det är bara Messi det handlar om. Det är, liksom, allt handlar kring Messi. De blir nästan paralyserade när han får bollen också. De rör ju inte på sig. Utan han bara står still. Vad ska han göra nu? Medan i Frankrike, men Dembélé, jag kör mitt race här ute till höger. När jag får bollen så utmanar jag och trycker på. Giroud, jag är i mitten. Här finns jag om ni behöver spela in den. Och Mbappé, gör det du är bäst på. Ligg brett, tar in centralt när du behöver göra det. Och så hårt arbetande centralt mittfält. Jag tycker Frankrike ser jävligt bra ut, och det är ju mycket på grund av de låter Mbappé vara Mbappé. Och att de har en tränare som faktiskt har koll på vad han vill. Ja. Alltså inte liksom hoppa på populistiska grejer, att vi ska spela på ett helt annorlunda sätt. För att om jag börjar minnas tillbaka på den franska fotbollen, så har ju den aldrig varit en sprudlande alla liksom tiki-taka, utan den har ju varit... Ja, 82. Ja. 82. Okay. Jag vet inte det. 82, ja. Platini, Chires och du vet ja, de här. Ja, det var då de stod igenom. Och sen basis. Förvisso 84 lite grann då. Men de åren när de vann så var de ju fortfarande tunga liksom. Det har ju varit deras grej. Och det har ju Deschamps tagit vidare. Så att han har ju varit väldigt tydlig med det. Men man kan inte gnälla på gubbens resultat. Nej. Nej, men ni har ju sagt 1000 grejer nu. Jag vet inte vad jag ska börja svara på. Men när jag spelade på Hedenhös tid så var det ju liksom... De snabba spelarna hade ju ingen bollkontroll. De sprang ut med bollen på kortsidan, så även om de sprang förbi mig så fick de inte ordning på bollen typ. Nu är de ju svintekniska och svinsnabba, så nu är det ingen kul längre. Och han, liksom, som du säger, de här första stegen, det är bara sig bara till liksom. Och är väldigt lik friidrotts, om du tittar på hans löpstil så är den väldigt lik friidrottarna med höga knän och liksom, det här frånskjutet. Liksom. Så det är brutalt, liksom. Det är ju det är otäckt alltså. Och sen är det så att Frankrike, precis som du sa, i Paris då,
Det är lite som Juventus i Italien, vann 9 raka, hade aldrig några matcher riktigt, kanske ett par halvsåra på en säsong. Och så blir det Champions League, då var de inte riktigt förberedda. Juventus har inte heller gjort bra i Champions League, om du ser till alla gånger de har vunnit och varit så jävla bra, och man har sagt att de är så jävla bra lag. Men de har inte klarat av i Champions League. Det är en annan typ av spel och man är inte riktigt förberedd. Så att, jag håller med dig Robby, jag fattar vad du menar, men alltså det är för många i Paris som viker undan när de har haft jättechanser under alla de här åren. Så det är inte bara varit en, utan det är ju fler av de där som måste steppa upp. Men det är självklart att han måste göra det, men mardröm att få Bayern München ju. Ja, det är det ju. Jag hoppas att han, Mbappé, att vi får se honom i en annan liga. Just för den sakens skull, att vi inte riktigt tar hans liga på så stort allvar. Och ja, om det nu blir Real Madrid eller någon av Premier League-klubbarna, jag hoppas att någon, att han vågar ta steget och visa hur bra han är. Ja, det hade ju, nej men, var den går så kommer det bli bra. Ja, visso. Du, ska vi bara som hastigast, eller inte som hastigast, det är ju viktigt också med vår egen liga som är världens bästa, allsvenskan här hemma. Det händer lite grejer där. Bland annat Oliver Berg lämnar Kalmar FF. Väldigt intressant. Man lyssnade till honom också. För han hade ju Malmö också och följa med sin tränare då, Henrik, ner till Malmö. Men träffar Kim Bergstrand. Och Kim Bergstrand gör ett sånt bra jobb i att sälja in både sig själv och Tolle. Thomas Lagerlöf, alltså den andra tränaren i Djurgården. Och liksom vad de har för idéer för Oliver och vad de står för. Så att han väljer alltså Djurgården. Mm. Jävla styrkebesked utav Djurgården att absolut kunna liksom plocka spelare framför näsan på Malmö. Hur bra är det här utav Djurgården att få in honom? Ja, det är ruggigt bra. För jag tror att de kommer sälja Hampus Lindell och då går han rakt in i den rollen bara. Så att handen i handsken, hur perfekt som helst. Och också ett smart val av Oliver Berg, för vad hade han att vinna på att följa med pappa ner till Malmö? Liksom, det hade inte funkat alls, tror jag. Vad bidrar han då till Djurgården? Vad är det för spelare de får in? En mobil rörlig. Utav de tre på mitten som Djurgården spelar så har ju de liksom Kyller som ska vara liksom den som startar upp det kanske och täcker lite. Du har Mange som får slå sina vänster, krossar och inlägg och grejer. Och så måste du ha en som löper så som Hampus Lindell har gjort i år. Och där är ju han handen i handske, för att han är rörlig, han är duktig, han är mobil, han är duktig på att ta sig in i straffområdet och en bra avslutare. Så att det där är liksom, ja, det är så bra som man inte kan tro att det är sant nästan. Och det är klart att Kim och Tolle är bra på att sälja in, men ni vet ju själva vem som ligger bakom. Han är säkert tagit ut han på Brillo eller på Rish, och sen har det bara smält in, han har inte fattat någonting och sen har han skrivit på, tror jag. Ja. ta drick lite till här. Ja, exakt. Är det starkt? Nej, bara vatten. Ja. Vi ser här var Ronaldo landar. Exakt. Ja. Skriv under det här. En kväll med Bosse. Det är bara notan. Ja, exakt. Hoppla. Två år. Välkommen till Djurgårdsfamiljen. Ronaldo och Pelle Kotschek i armkrok. Ska vi ta oss till det andra laget, eller ett annat lag i Stockholmsområdet, och då blir det Bayern, där Magyar berättar att han lägger ner sin karriär efter herrans massa fotbollsmatcher. Var det oväntat? Nej, inte ett dugg. Han har ju liksom kämpat med sin fysiska och psykiska hälsa, mer psykiska kanske, under många år. Och jag tror att han har liksom kommit i sitt lugn med sig själv nu, så att han förstår att han kan hjälpa andra med de här grejerna och kommer vara viktig för många fotbollsspelare, men att han var färdig som fotbollsspelare. Mm. Ja, nej men det var väntat som sagt. Det har ju liksom signalerats från både Bayern och hans håll att det förmodligen är över. Men det känns som att han har påbörjat sin nya karriär redan och ska väl jobba med psykisk ohälsa inom fotbollen. Mm. Bra att någon tar tag i. Absolut. Den frågan. Och sen så då till Stockholms lag som har valt att, eller ett till lag i Stockholm ska vi prata om, men de har valt att sparka sin sportchef. Och det är Henrik Jurelius som inte alls har suttit länge på posten, utan blev ju sportchef när den dåvarande sportchefen Björn Westerström tog steget upp till klubbdirektör. Och sen så blev Jurelius då sportchef. Det är väl typ ett år drygt, lite grann va? Han har suttit som sportchef. Nej. 2 år. Eller? Våren 2020. Aha, 2 år.
mer. Tre år. Tre säsonger? Ja. Vad tänker du om det här? Tänker? Att det var oväntat på något sätt. Även om ryktena var hela tiden att de skulle byta. Så, det är svårt om man inte riktigt insatt i varför eller hur de tänker. Och så ska det bli riktigt intressant att se vem det blir. Om det blir nu Sebastian Larsson som ryktet säger, så ska det bli jävligt kul att se med hans kontaktnät och hur han vill att det ska bli och sådär. Så att de fortsätter på sin inslagna väg med att ta mycket rekryteringar inom familjen. Så att vi får väl se den dagen när de vill prova något annat, någon utifrån. För att jag tror att man kan behöva det också ibland. Vilka namn finns som du ser som skulle kunna vara passa in som sportchef där? Jag har dålig koll på det. Alltså för de sportcheferna man vet är ju de som finns. Och de tillhör ju oftast en klubb, en förening på ett annat sätt. Så då blir det att de blir kvar där. Men det är klart att det finns bra människor där ute. Men man kan inte riktigt... ni vet vad jag har tyckt om deras vision och sådär. Jag liksom... Det måste vara någon med skinn på näsan i alla fall. Det är jävligt viktigt. För att kommer det bara in någon är lite för försiktig. Och det kanske är det Jurius har varit. Han kanske inte riktigt har slagits för sina grejer utan mer accepterat. Det där jag menar med det liksom farliga genom att ta i familjen. Det är att man vet brister och fördelar. Och så utvecklar man inte någonting utav det. För att man vet att men så där brukar inte vi göra. Så då gör vi inte så och så. Utan att det kommer in någon utifrån och bara. Nu går vi den här vägen. Nu gör vi så här. Men det känns som att de är lite rädda för det. Utan att jag pratar med Irelius efter att han har fått gått. Så tror jag att han. Kanske små ångrar vissa saker att han inte var lite tuffare där, för det blir du som får lida av att du skyddar visioner och sånt oftast fast du inte står bakom det liksom. Du tror inte att han var med och tog fram den? Jo, alltså när jag småskällde lite på honom om den innan Sirius matchen så sa han ändå att det är så vi måste gå och det är så vi måste liksom göra. Jo, då sa jag menar mer på att det är så ni har gjort. Alltså AIK är en av de få klubbarna som har varit toppen som verkligen spelar unga spelare. Men varför ska man skriva in att tre ska starta? Det är sånt där är bara larv tycker jag. Utan är de tillräckligt bra så startar de. Och ingen är väl gladare än någon om det kommer från egna leden och är tillräckligt bra. Men varför ska man låsa fast sig vid att skriva att det måste vara tre? Och då säger alla när man kritiserar en vision att men Alex, det är ju bara en vision. Ja, men skit i om det bara är en vision då. Varför ska ni prata om det inte är viktigare än så liksom? Ändå ligger det där och skvalpar liksom, om man kan få kritik för att det inte funkar eller sådär. Så att jag tror att det är många topplag i Allsvenskan som är jätteavundsjuka på AIKs ungdomsverksamhet. Så jag tycker bara att det var onödigt att de säger in sådana saker. Och jag tycker också att man har sett ibland att de har spelat unga som inte är tillräckligt bra. Och därför har det inte gått så bra som det skulle kunna gått. Mm. Därför man har gått för mycket på ålder. Till det viktiga nu då, Robinson. Har du sett gårdagen? Absolut. Mm. Jävlar vad bra det är nu. Ja, det är ruskigt bra. Det blir ju helt galet här nu, sista veckorna. Men visst är det Sofia du hade väl som du trodde skulle vinna, va? Som jag har jobbat de här veckorna. Jävlar vad hon hänger kvar ändå. Alltså, det är på en skör tråd. Ja, hon har varit nere 5 fot ner och grävt rätt så länge kan jag säga. Ja. Så jag bara skrek när hon vann sista tävlingen. Fan vad skönt det var. Ja, hon har pannben där. Men du, vad tycker du om att Helene rök då? Ja, men det är så. Jag sa ju det, de här andra två tjejerna, de har inte riktigt fattat grejer. Nej. De gick då. Ja, men hur tänker de? De skämdes ju nästan när de satt. Ja. Och sen att grabbarna har kunnat lura in dem. Alltså, det är helt ofattbart. Det är imponerande. Ja. Allt imponerande. Ja, verkligen. Och att de inte... Jag tycker liksom att i det här läget så skulle faktiskt någon av de här Chris och de här kunna vara lite smarta och fått bort till exempel Alexander då, för att göra det bättre själv. Men de verkar inte tänka heller, utan de tror att det kommer vara jävla roliga grejer på slutet och vi kommer vinna och så här. Det är ju... De förstår ju inte spelet, så kan Nej, man säga. Alltså de någonstans... är snälla och härliga, ja. Men de fattar inte spelet. Liksom. Nej, men någonstans handlar väl allt om att vinna. Då måste ju Humayon, han måste ju skickas hem nu. Och att de inte tar möjligheten att plocka någon. Ja. Igår då, när grabbarna hade tappat röster och Sofia var immun. Nej, det är galenskap. Mm. Vad tänker du, Robin? Men det såg man ju... Ja, exakt. Men Robin, jag vill bara säga Robin innan.
när man såg att det stod Helen och sen så här hjärta, då visste man ju. Jag med. Vilka sopor. Alltså herregud. Va? Men allvarligt talat. Sen är jag för jävligt trött på det här med att när brudarna sitter och snackar om att det är så viktigt att en tjej ska vinna. Nej, det är det inte. Det är viktigt att du ska vinna. Nej, det är det enda som är intressant här. Om det är en tjej eller kille i övrigt, jag ska vinna det här racet. Men där kom vi lite in på SVT VM-studion där. När hon gick ut och sa att tänk om det var bara tjejer som var här, vad bra det skulle vara. Alltså det är de som håller igång skiten, säger jag. Liksom. Det spelar väl ingen roll om det är tjejer eller killar. Det ska vara bra människor som jobbar. Det ska vara bra människor som vinner. Men när man låser sig vid en sån här sak. Nej, det är så gammal. Men vad som sa då? Vadå? Ni fattar ändå. Nej, det har jag missat dock. Vad var det då? Att om bara tjejer hade... Lotta Schelin. Lotta Schelin. Ja, i TV4. Simor. Ja, vad sa jag? Ja, förlåt. Jag blandade ihop det. Same. Tänk om det bara var tjejer. Vilka jävla grejer det skulle vara. Typ, så här. Alltså varför orkar man hålla på så? Liksom? Det är väl bara de bästa som ska jobba. Sen om det är kille eller tjej. Fast bara därför då. Om du ser ut sig eller så. Om du, vilken läggning du har och allting. Jag är så trött på det där tjatet så jag spyr alltså. För det är det som gör att vi hänger kvar vid de här gamla grejerna. För att vi aldrig tar nästa steg. För att vi håller på så här. Låt det bara vara. Bäst människa vinner och roligast människor och allting. Låt det bara vara liksom. Bra. Så du skulle säga någonting, Robin. Vad jag tyckte om Robin. Ja. Jag känner en FOMO. Jag tog ett aktivt val att avstå i år. Och sen så har jag blivit det låter ju vrålspännande allt där. Ja. Det är en riktigt bra säsong. Och det kommer bli drama här nu. För det är många starka pjäser kvar. Men de är lite dumma här nu. För att det är två muskelgubbar här som kommer. De har ju liksom fått med sig alla på tåget. Och snart så kommer de ju börja hugga dem i ryggen. Ja, det kommer huggas man på. Man längtar ut till Ello och kommer in nu. Och lite så sprallig vid elden. Han kommer prata sönder dem. Ja, eller hur? Han är ju full fart i honom, eller hur? ni kan ju inte ha fått ihop 10 meningar när ni filmade borta när de var 11. Nu tvingar han att prata. Men han är ju kall i tävlingarna sen, så han vill man ju gärna ha i sista racet där. Homayon mot Ello i en hinderbana. Det är 1-0-1 på Homayon. Alltså. Det är så weird om man inte kollat och så säger jobba. Ni, vänta tills Ello kommer in. Har ni kallat in facket i det här? Alltså det är jätteförvirrat. Ja. Varenda gång. Ja, det är exakt de som kom in där. Styr upp. Har de bara fått en banan? Ja. De ska ha två. Det är jävligt bra. Men du, jag vet inte fan vem det var som tyckte att du skulle komma hit en dag och så ska vi kasta dart och snacka fotboll. Vi ska göra det, men det kommer inte ske för nyår. Jag lovar att vi ska komma dit och vi med Dartpodden har redan tänkt på att vi ska utmana er. Lite käk, lite sportdryck och sen så ska vi kasta. Så ni tre kan börja förvärma på det. Det kommer bli någon gång i januari, februari. Så det är bara börja träna. Då se till att få hit vettiga pilar också. För jag håller inte på att kasta med dåliga pilar. Då köper man här på dartbutiken.se. Ja. David, så ska du få in det. Nej, men vi ska klart ta med bra grejer till dig. Petter Ros hörde av sig från dartbutik. Skojar du med mig? Nej, eller hur? Han är väl från dart? Han är involverad. Det är ju Martin som har det. Okay. Han är ju kungarnas kung. Men Ros är med. Så men gärna om ni kan sätta upp det lite innan så vi får träna. Jag är helt övertygad om att jag kan plocka ner Axén i en head to head. Jag är ganska, nu måste så här, lugn nu allihopa. Tänk på att jag ändå är från Afrika. Jag tror att jag kommer vinna den här pilkastningen ganska lätt. Ja, men nu ska du träffa en tavla inte. Ett litet spjut, fan, det är konstigt. Det är bara skicka iväg. Man får ju springa fort som fan och hämta pilarna så man inte får dem i ryggen. Där skickar vi det. Exakt. Har du nacken. Fick den jäveln. Jag ledde, men sen vaknade jag på sjukhuset. Ja, exakt. Med en bild skickad från mig där står med pokal så här, med segertecken. Det är så skönt också, när Axén har ledning så kallar vi in LO från ingenstans. Ja, just det. Och rör runt i grustan. Jag ser fram emot att möta er, men det var en stor tävling igår, Players Championship-finalen. Några av de bästa åkte ut redan första dagen, de har fokus på VM. Men sen är det jävla grodan, han vann hela skiten. MBG, han från Holland, gjorde 9 dartar i finalen, gick ut på 170. Han är i sån zon, så det är inte klokt alltså. Så att, stor favorit inför VM, det börjar ju 15 december, så det är inte många veckor kvar nu. Nej, spännande. Och du ska ner. Jajamän. Då ringer vi upp. Du ser...
Då får ni se om ni hittar mig med den jävla skylten. Ska man skriva fotbollsmorgon typ. Ja. Vad mäktigt. Enda gången det inte står dart på kepsen är när det är dartsammanhang. Vi måste ordna en keps. Fan vad mäktigt. Och de sitter i sina kanaler och hånar fotbollsmorgon. Ja, eller? Ja. Vad är fel att komma med idioter? All right, härligt Axén och dartbutik.se. Jag har lärt mig säga rätt. Ja. Ja, det är bra. Så nu kommer de få folk till sidan. Vad tror du att du ska ha för gram, David? Man har ju mellan, alltså den som har liksom minst antal gram, Steven Banting, han har 12 grammar. Och så har vi Heavy då, han har ju 32. De bästa ligger runt 21. Ja, men runt 20. Runt 20 tänker jag. Ja, då tänkte jag precis säga att man är lite sämre, då ska man ha lite högre. Då ska man ligga runt 24-26. Ja, jag skulle säga 25 på mig själv. Så det är någonstans där. Ja, men jag har precis sagt att jag inte är bland de sämre. Nej. Fan, vad fint det ska bli. Ska vi skratta sen? Och trycka till. När någon tar dörren i bakgrunden och bara pilarna bara flyger iväg. 1,2 hektar ligger jag på. Riktigt tung. Robin, jag tar med... En kilos pilarna tar jag med till dig, Robin. På nackspel. Ja. Härligt. Ja. Tack för den här morgonen, Axén. Vi hörs. Det gör vi. Hej, hej. Det spelas inte bara fotboll i Qatar. I Ryssland så pågår ryska kuppen. Det var helt galet igår. Det blev vild slagsmål efteråt. Vet vi vad de blev uteslutna då? Och var ju liksom på samma position som vi inför playoffet. Ja. Har man sagt om de känner sig orättvist behandlade? Finns det något sånt överhuvudtaget? Jag tror att de rent generellt sett känner sig rätt missförstådda. Det tror jag också. Ja. Jag ska bara berätta här, om ni tittar, häng på här och titta här. Mm. Det här är ju jordens kaos. Här någonstans började liksom själva... Fjärritar. Ja, här började själva beefen. Mm. Domaren var här från början. Mm. Men dras bort. Men mitt i alltihopa så väljer han att dela ut ett rött kort till en människa här borta. Ja. När det här pågår bakom honom och en ytterligare liksom smäll längre bort där det pågår. Alltså det är ju som ett klassiskt jävla streetslagsmål på slutsignal. Då kan man ju tänka så här, inte en spelare är ju kvar när matchen återstartar igen. Alltså det är ju, alla har ju slagits. De sex personerna som får rött kort är då icke använda spelare. Så att matchen avslutas med 11 mot 11 efter det här. Gamla Pinto-knepet att kasta in reservkeepern som får veva. Och det var verkligen det. Men jag har aldrig i hela mitt liv sett ett så galet slagsmål i fotbollssammanhang. Och det är första gången jag ser bilder från den ryska ligan sedan kriget bröt ut. Ja. Jag visste knappt att de var aktiva, vilket är bra att vi inte får några rapporter. Liksom. Men då ska man veta så att det här är Rysslands kanske ett av de absolut största lagen sedan inte Sankt Petersburg. Jag tror att de har typ 11-12 liksom, miljoner liksom, supportrar som liksom, aktivt betalar in och stöttar det. Mm. Mot Sparta tror jag var, Moskva, som också liksom är tungt. Men det är ändå så här två tunga, seriösa lag. Mm. Alltså som man tänker, det här händer i de lägre divisionerna. Det här är ungefär som att Bayern och Blåvitt skulle ju... Det skulle vara sån här fight efteråt. Mm. Så jätteskandal. Mm. Så ja, man blir så här, det här är ju ett land som inte mår bra någonstans. Nej. Det är ju katastrof. Jag tycker om din vinkel på att domaren står ju felvänd. Och delar ut ett rött kort. Det han ska göra är ju såklart att kom ihåg det där och dela ut det sen. Ja, dela ut alla de röda. Han ska bara stå och titta. Yeah. Men det börjar med att han försöker stoppa fighten. Mm. Så att han är liksom inne bland de första två som börjar veva. Mm. Men sen spårar det ur och alla de hamnar som en klunga och liksom bara dras bort ifrån det som hände sen vid bänkarna. Det domaren ska göra är ju bara ställa sig och kolla på. Mm. Och liksom ta anteckningar. Men han ska hitta det röda. Mm. Och det är en jävel som ska få det röda. Han har bestämt sig. Han jagar upp den och står där. Nu har du fått rött. Och så bakom ser man. Ja, när det här jag tror de är jävla andra. Folk hoppsparkar och liksom. Men då är det på nyhetsvärderad. Ja. Helt katastrofalt. Men det är mitt eviga problem. Alltså nu kanske det är så att domaren. Om man ska dela ut det rätt, att man kanske ropar det i sin snäcka. Mm. Jag gissar att det finns någon sån lösning. Men det jag minns när jag dömde var att det var så jävla svårt att. Vad är det jag har skrivit här för någonting? Gult kort till nummer. Ja, kom.
Alltså, var det snabbt, minuter, bra, eller var det på tröjan? Så. Jag skriver med blir det regnar ut och det är grus och skit här. Alltså, det, jag fattar ju också, jag fattar ju aldrig hur de får ihop. Jag som skriver så fult, jag kan aldrig se vad jag har skrivit. Det måste vara otroligt jobbigt som domare. Men det är också ett tecken på att man har pluggat. Vadå? Att ha dålig och ful handstil. Ja, man tog anteckningar på min tid. Ja, ja, ja. Men det har jag ju. Satt på föreläsningar. Då var man tvungen att skriva snabbt. Mm. Till slut så är det typ bara jag som kan läsa min... mina anteckningar. Mm. Jag vet inte om jag kan skylla på det. Men, nej, jag tänkte komma till det. Snällt av det. Men ja, jag har pluggat. Vi säger det. Men jag har ju pluggat. Fan, vad skriver det smart. Många högskolor på det. Vad fint du skriver. Idiot. Men nu Robin, vad var det för typ av domare? Alltså, vilken nivå? Ja, men pojkar, svenskan. Vilka kända spelare har dömt? Jag vet faktiskt inte det. Det är säkert några bra. Ja, jag hoppas det i alla fall. Hur många år sedan var det du dömde? Jag slutade kanske 2006. Right. 2008. Det är ju länge sedan. 7-8. Vill du höra något roligt? 2006 gjorde Modric sin första landskamp för Kroatien. Hoppsan. Så kan vi bara fortsätta. Mm. Bara känn på den. Ja, det är sjukt där. Ja. Nej, men du, för att du har inte en domaraura. Nej. Det är jättekonstigt. För normalt sett så kan man bli lite irriterad på domare bara att sitta i samma rum. Så, för att de säger till liksom nitiskt. Ja, just det. Men du har ju inte det. Nej, men jag tror att man hade man fortsatt så hade man nog blivit en sån person. Men så man är ju inte heller den på plan som man är civilt. Djävulen går ju igen när man är spelare. Och lite så var det med domare också. Direkt så får man på sig, man sträcker på sig. Blir liksom, man blir lite av en annan. Så att jag förstår dig. Gick du att prata med dig på planen? Eller var du en sån domare som stod så här, bort? Nej, jag var 16. Så jag var inte den jag är idag. Men som jag minns det var jag rätt medgörlig. Drabbas du av jobbiga spelarföräldrar någon gång? Men det blev någon artikel om det. Att jag hanterade det så här. Vi fortsätter inte matchen förrän du har lämnat det här området. Och sånt där. Det var ju väldigt tacksamt som domare. För det blev ju... Man ökade ju rang av sådana grejer mycket mer än av en korrekt demoside. Liksom. Men det där har jag noterat att det är ganska, ja, men en ganska stökig del för att vara ung domare, det är ju de här papporna som då står och recenserar din insats. Hur dum i huvudet är man som förälder när man börjar att köra den grejen? Det var bara sådana som skrev väldigt fint, eller hur? Fin handstil. Ja, precis. Ja. Det var inte de mest surskull. Nej, alltså, det kanske är samma sak. Det är svårt och jag har inte barn som dessutom gör en elitsatsning. Jag vet inte om det blir att man får mer förståelse för det då än vad man själv har nu. Men då tänkte man ju verkligen, alltså, utan man skriker ut på det här sättet, alla ser vilken idiot man är. Det är ju svårt att man inte ens har liksom några spärrar där. Nej. Att jag gör bort mig nu liksom. Nej, för precis. Alla som är här. Och skriker på ett barn också. Ja. Kämpar och din jävel! Ja. Och sen är det ditt fel nästa. Ja. Så kan det vara. Härligt. Vi är tillbaka alldeles strax med en superspännande gäst, Martin Bengtsson. Men innan dess, hörni, så vill jag puffa lite grann för en superdeal som Anders Nätterblad skulle säga. Borta på Dobb-TV? Ja, en superdeal. Den är galen. Vi fortsätter väl med Black Week-veckorna här, va? Ja. Vi kör ett årskort borta på Dobb.tv för 499. Mm-hmm. Där man då får Eurotalk, Fantasy, 08 fotboll. Och quizaleta. Och quizaleta. Och du får resterande 2022 och hela 2023. Och det kan jag bara säga så här. För folk som lyssnar på oss, tittar på oss och gillar fotboll. Quizaleta, frågesportprogrammet. Det är ju otroligt roligt. Och där finns ju alla säsonger, tidigare säsonger. Och vi är mitt uppe i en säsong också där jag är med och medverkar. Så att bara quizaleta är fantastiskt. Och så får man ta del av era tankar på måndagar i Eurotalk. Och gillar man fantasy, då följer man mig. Och gillar man Stockholmsfotbollen, då har man något av fotboll. Och så kommer det säkert svinmycket bra nya grejer under året också. Mm. Anders håller på att ladda upp där borta, kanaldirektören. Jag vet. Och sen har vi ju våra reportage också. Ja. Fabben är i Australien, bara det är ju värt pengen. Och Axel Instulander, som följer nystartad, eller en svensk satsning i Gibraltar. Uh-huh. Där nere. 499, årets julklapp. Ja, det är det. dobb.tv/subscribe och så kan du köpa ditt årskort där. Och som Nätterblad säger, det är en superdeal! Jajamensan, vi är strax tillbaka. Mm.
du också fotbollsfeber? Höj tempen ytterligare. Spela på VM. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon och vi säger välkommen till Martin Bengtsson. Hur är läget med dig? Det är bra. Kul att vara här. Kul att ha dig här. Första gången jag tror att jag kontaktade dig var svinlänge sedan när vi på fan-tv hette det då som vi jobbade. Då tänkte vi så här, Martin måste komma till Eurotalk. Men trägen vinner. Mm. Det började redan 2005 i programmet. Men det var inte då kanske precis så. Men härligt att ha dig här. Hur mycket följer du i fotbollen? Jag läser mycket om fotboll, ska jag säga. Sen så ser jag väl inte riktigt lika mycket på fotboll. Och verkligen inte så mycket som jag gjorde när jag själv höll på. Så här. Spelar du någonting? Jag spelar med polare ibland. Mm. Alltså hemma i kvarteret och gjort några sådana här korpen gästspel. Det brukar komma olika korpenförfrågningar med jämna mellanrum. Kan du komma en från mig här innan morgonen är slut? Har du lekstuga? Nej, alltså det har jag inte. Det var till och med någon gång jag spelade nu där det liksom andra laget stod och tittade och sa så här, ja men det är han där på mitten som är, man ser att han är liksom har varit proffs. Och det var inte jag, utan det var liksom, det var den här yngre killen som spelade bredvid mig. Okay, det är bara för skönt att det var. Ska vi berätta då för de som inte har koll att du som 17-åring skrev på ett proffskontrakt med Inter och det blev inte riktigt som du hade trott och tänkt innan, utan du drabbades av psykisk ohälsa och karriären slutade där i liksom i sviten av det. Du har skrivit den självbiografiska boken I skuggan av San Siro då, som hemma redan heter i Inter där nere. Och för ett år sedan så kom filmen Tigrar ut som då bygger på boken. Det som är när man tittar tillbaka, för jag kommer ihåg, jag följde ju såklart när du liksom tog klivet över och alla var ju så här, shit vad imponerande och stort. Och måste bara fråga, hur nära var du AIK? AIK var ju intresserad av dig, vill jag minnas. Ja, precis. Jo, men det var, jag vet inte hur när det var, men jag var ju och provspelade med dem. Ja. Både då som 15-16-åring, men även när jag kom hem från Inter så var det ganska nära en övergång dit. Mm. Hur tidigt började det kännas att så här, det är någonting som inte stämmer? Ja, det beror lite på vilken ände man börjar. Alltså så här, jag var ju väldigt besatt av fotboll. Alltså redan vid 11-12 års åldern. Alltså väldigt, väldigt insnöad och väldigt kontrollerande i förhållande till min träning, till min kropp och allting. Så redan där kan man väl säga att det var liksom, ja, den där besattheten var väl ett tecken på någonting. Alltså den här självkontrollen och sådär. Men sen så skulle jag säga att det var egentligen under den tiden i Milano och i Inter där i samband med en knäskada jag hade, som inte i grunden var en särskilt allvarlig skada, det var en meniskskada, jag var borta i 2-3 veckor, men under den tiden skulle jag säga att där började det bubbla upp massa frågor kring så här, okej, men vem är jag när jag inte spelar fotboll? Alltså fram till dess så hade jag ju kunnat spelat och liksom hela mitt självförtroende och mitt egen värde och så vidare låg i de här prestationerna. Men när jag fick den där skadan och verkligen inte kunde kliva ut på planen, då, där skulle jag säga att det hände någonting. Det var i slutet av min första säsong liksom i Inter. Vad tror du att det berodde på att du började känna de där känslorna och de där funderingarna? Nej, men jag tror att det var mycket att jag hade knutit upp min identitet sen barnsben på min prestation. Alltså, och jag hade inget sådär, jag kände inte att jag hade en identitet utanför det. Och det var naturligtvis från början en enorm glädje och en vilja att bli, liksom, bli fotbollsproff. Så att, min dröm var ju att spela i Milan. Alltså, och så här, så jag hade byggt den där drömmen. Ja. Det blev ju fel namn. Ja, precis. Så kan man se. Så det var ju liksom från början en dröm bara. Och sen så naturligtvis så byggdes det där på. Och man kommer djupare och djupare ner i det. Och liksom just den här prestations... Liksom,
mentaliteten som jag hade och att allting stod och full med prestationen, det kom ganska tidigt och det var väl någonting jag hade. Men sen så är det naturligtvis så att är man ung och man börjar bli duktig och gå bra, jag menar, då börjar man få massa människor runt omkring sig som också liksom lyfter det där och liksom bara ser den där prestationen eller vill vara i närheten av det eller vill vara den som tar det ett steg vidare och så. Så att med tiden så har man också mycket fler människor som man känner ett ansvar inför av att liksom fortsätta eller liksom... där kan man väl snacka om att det blir en press i någon mening efter en tid. Men vad kunde din omgivning gjort annorlunda där? Du säger att du börjar känna av 11-12 års ålder att du är väldigt kontrollerande, nästan manisk. Vad kunde liksom de i föreningen och dina föräldrar kanske gjort annorlunda? Har du reflekterat något kring det? Ja, men alltså, mina föräldrar försökte många gånger stoppa mig. Ja. Alltså så här, men nu får du... De märkte av att ja, det var... Ja, de märkte av verkligen och försökte stoppa. Men jag skulle säga att det var ungefär i den vändan när de verkligen såg att ja, men det var just det här kontrollerandet av mat och så vidare. Mm. Då satte de en gräns. Men det är liksom sammanfull med att jag också började bli mer och mer uppmärksammad i klubben. Ja. Och man började använda mig som ett... Ja, men det var väl det. Man började använda mig som ett gott exempel. Alltså, titta på Martin. Står ni kvar längst alla dagar? Mm. Tränar ni 6 timmar per dag? Då blir ni också uttagna i distriktslag och ungdomslandslag och så vidare. Och där kan man väl säga att ja, men där har väl ledare ett ansvar att liksom lyfta flera delar av det där och kanske vara mer pass på. Liksom. Ja. Hur mår den här killen eller tjejen som driver sig så här hårt? Liksom. Ser vi verkligen människan bakom de här prestationerna? Och det, jag menar, det var svårt för många att göra det. Alltså, det är inte fotbollstränare i liksom, pojklag och så vidare, är ju inte psykologer, utan de är ju där med sitt engagemang för fotbollen och så vidare. Men det är av vikt att man också ser att det är människor man håller på med. Liksom. Låt mig ställa en lite ytlig fråga då. Och sen komma tillbaka till det som jag jobbar. Men vilken typ av fotbollsspelare var du? Liksom, om du ska beskriva din stil att spela. Ja, men alltså... Jag var nog en Modric typ på ett sätt. När jag kom till Inter så jämförde man mig mycket med Emre som spelade i A-laget där. Och Emre Can. Ja, precis. Och vi... Nej. Nej, Emre... Soglu. Ja, precis. Ja, ja, precis. Bra, bra, bra. Bra redan. Kristallen, helvete. Ja, men exakt. Han spelade i A-laget under den tiden, så i de här internmatcherna vi hade så ställdes vi ofta mot varandra. Och vi var ganska lika i spelstilen. Jag hade en enorm kondis. Alltså, man gör såna här Cooper-test som det heter, så låg jag ju i topp liksom, när jag kom upp i Allsvenskan tillsammans med, ja, det var Håkan Mild som var över egentligen. Men så att jag orkade ju springa. Har du hört den storyn med landslagssamlingen? Nej, han är ganska ny in i landslaget. Ja. Och så kör de. Han slutar ju springa till slut, inte för att han är trött, utan det är pinsamt att de andra får sitta och vänta. Ja, nej, precis. Så var det i ÖSK också. Men fan, får jag bara fråga. Du säger det här med att man hänger upp sin identitet på prestationer och sånt där. Jag har ju sett det på folk som är duktiga liksom, på pojknivå i Sankt Erikskuppen, att det lätt blir så. Är du duktig på fotboll så blir du den duktiga fotbollsspelaren. Hur undviker man en sån sak? Om du är asbra, det enda folk säger när de träffar dig är att du är asbra. Vad kan man göra för att undvika att det är så prestationsbaserat? Ja, men jag tänker att det är just det där. Ja, det är det folk säger. Jag tänker att det handlar om omgivningen och vuxna människor runt omkring. Vad är det vi ser? Mm. Alltså, att se andra delar, att berömma andra delar. Alltså, som har att göra med medmänsklighet, empati. Alltså, andra egenskaper. Liksom. Finns det utrymme för det i elitidrott, tror du? Ja, naturligtvis. Med tanke på hur mycket tid som de här ungdomarna spenderar i sin klubb och så vidare, så vore det jättekonstigt om det inte också fanns tid att se andra delar. Jag menar, folk står på sina träningsanläggningar och spelar pingis och biljard. Alltså så här, man hänger ju väldigt mycket runt sina lagkamrater och ledare och liksom klubben. Så naturligtvis finns det enormt mycket fler insatser man kan göra för att liksom stärka unga killar och tjejer i liksom sin identitet bortom fotboll. Och då snackar vi inte bara skola, utan liksom, det kan handla om andra hobbies, andra delar. Och det var ju någonting som blev centralt i min berättelse, att när jag började hitta andra saker, alltså som musik och började spela gitarr och så vidare, så gick det i väldigt kollision med Inter och den klubben jag var i. För mig så blev ju musik och skrivande ett sätt att på något vis överleva i den instängdhet som blev efter en tid där. Och där liksom
tog man ifrån mig. Och det blev en liksom talande bild för hur man har närt inom fotbollen och vissa klubbar en idé av att du ska vara just fotbollsspelare 24 timmar om dygnet. Och att det, ja, är du inte det så kommer du inte lyckas, så att säga. Och där har väl jag en annan bild av det idag liksom, än vad jag hade som kid, så att säga. Jag tänker att dina föräldrar hade ju då uppmärksammat ditt kontrollbehov och började kanske känna en oro. Fanns det liksom, var det någon diskussion i att du inte skulle lämna Sverige då? Jag tänker att de måste ju ändå känt att det här är inget bra, att vi släpper Martin nu och tar klivet över till stora Inter och istället för att stanna inom Sverige. För jag minns ju att intresset var ju väldigt stort i Sverige också för dig. Ja, men det måste man komma ihåg också. Även om det nu blev Inter och inte Milan så var det ju liksom, de hade ju varit med, om man pratar om mina föräldrar, hade ju varit med från det att jag skrev på en A5-papper när jag var liksom 8-9 år sedan. Ja. Jag ska spela på San Siro. Mm. Det är så här jag ska gå tillväga. Mm. Att i det läget säga så här till en 16-17-åring som får det erbjudandet. Så här, nej, det får du inte. Alltså så här, det är också det. Man blir ju emotionellt naturligtvis investerad och en del i den här drömmen. Och det är någonting de har fått naturligtvis självransaka sig kring och så här, hur borde vi gjort annorlunda med den frågan. Men sen är det också väldigt svårt, tänker jag, som förälder, att om du har ett barn som varken vill göra någonting hela tiden, så tror jag det är svårt också att se kanske det andra, utan man tänker så här, Martin är ju lycklig här, han vill spela fotboll. Exakt. Han drivs utav det, vi måste backa och liksom att han får fortsätta med den på den resan. Ja. Och sen när, precis som du säger, när det väl börjar ta fart, då kanske alla blir fartblinda. Ja, ja, i det hela. Så är det. Men jag tänker också så här, du var ju 17 bast, du hamnade nere i Italien. Och jag vill inte göra det till ett italienskt problem, men där och då på den tiden så pratades inte speciellt mycket om psykisk ohälsa, utan det var än mer att man skulle vara macho. Det var än mer att du skulle bita ihop och hålla käften och inte känna efter så mycket och så vidare och så vidare. Kan du ångra, eller kan du tycka att det är lite så här trist att du inte kom fram med din talang idag istället för då? Där, när vi faktiskt pratar om, så vi har ju Robert Ecke, en tysk målvakt som kanske är första tydliga stora namnet som begick självmord. Mm. Och då började vi prata i Tyskland om psykisk ohälsa. Och det här är några år efter du slutade, om det är 7-8 någonting. Och efter det så börjar man liksom... Gary Speed. Ja, men det kommer lite senare. Ja, då börjar liksom, det liksom lyftas lite grann på det locket, men ändå inte fullt ut. Och sen Gary Speed, även efter det så tog det inte fart. Men nu känns det som att man verkligen kan prata om psykisk ohälsa och att klubbarna är mer medvetna om att spelarna, att man måste se hela människan och inte bara spelaren. Mm. Finns det någonting där att med din talang, om du hade kommit fram idag, tror du att du hade fått en annan hjälp? Jag tror att jag hade fått en annan hjälp. Och det är liksom det ena. Det är klart att min resa kanske hade sett annorlunda ut. Den andra frågan som du ställer, känner jag ånger? Nej, det gör jag inte. Och det har att göra med liksom att jag är nöjd med mitt liv idag och kan se det i en slags resa av att ja, men det var nog kanske det här som passade mig att göra. Liksom. Så att, men naturligtvis så ser jag positivt på att liksom klubbar och liksom medvetenheten kring de här frågorna har liksom nått längre än vad det var då. Mm. Jag delar din bild av att det var en extrem machokultur på många sätt, och det i laget och liksom i hur man såg på människan, och som det här exemplet med att man liksom kastar mina låttexter och säger att i en fotbollsspelares rum ska det inte ligga papper och skräpa. Alltså så här, det var ju det var så här, nästan övertydliga exempel på hur man bara skulle vara en grej liksom och stå pall på. Men du gav liksom inte upp drömmen trots att du lämnade Italien. Hur länge liksom trodde du att du skulle kunna hitta tillbaka till att bli fotbollsspelare? Ja, men ungefär, jag skulle säga ungefär ett år. Men och det var lite knepigt för att jag, alltså när jag kom hem från Italien så var jag ju enormt deprimerad. Alltså jag tog mig inte upp ur sängen liksom och fick så småningom stöd och hjälp och terapi och så vidare för att börja liksom möta vardagen. För det var också att det fanns ju en enorm liksom också skam i det där och känsla av att jag hade misslyckats. Och när man mötte folk på stan hemma i Örebro så var det också det man fick höra. Liksom. Du kom hem med svansen mellan benen. Eller i podda, eller då var det inte podda, men du vet så här, forum eller även journalister var så här, men han pallade inte mentalt och så vidare. Han vek ner sig. Han vek ner sig och så vidare. Så för mig så, alltså det där steget att skriva boken handlade ju mycket om att säga, okej, men det finns en komplexitet här, alltså som är viktig att få fram. Alltså det är inte så enkelt som att någon är svag och någon är stark, och alltså utan det är olika saker som leder fram till det här. Men så man kan säga att
när jag väl kom hem så var den där depressionen, och så småningom så växte idén fram om att jag vill berätta om det här. Men däremellan så fanns det ju en enorm fysisk abstinens också. Med tanke på hur hårt jag hade tränat från 9-årsåldern, 6 timmar per dag, så var det ju liksom... Det är sjukt. Ja, men så att när jag kom hem då och inte hade den här träningen, så blir man ju liksom... Jag var ju adrenalinstinn, liksom. Mm. Så det var nästan fysiskt som jag behövde ut på planen igen för att liksom... få ur med det där. Så då spelade jag en sväng det var ju den här vändan då när jag var och tränade med AIK, så fick jag en skada under den där tiden och så här, det blev ingenting där och det var i slutet av transferfönstret och massa grejer. Så då slutade det med att jag var tillbaka i Örebro i deras, de hade ett lag i division 2 då som var liksom under där jag skulle börja ta mig tillbaka så att säga. Och sen började det gå bra i liksom den där sommaren, och då minns jag att jag läste i tidningen att nu är Bengtsson på väg tillbaka liksom, nu på gång igen. Och då minns jag när jag satt där i frukost och läste den här tidningen att bara, det här vill inte jag göra igen. Nej, alltså det kändes bara så tydligt i kroppen så här, nej. Var det glädjen som var borta, eller var det att du liksom började känna den här pressen igen? Att det var det som var det jobbiga? Så att det var liksom det som var runt omkring fotbollen? Att det var inte att spela fotboll som du inte ville tillbaka till, utan det var allting det andra? Nej, där och då var också glädjen till fotbollen borta, skulle jag säga. Och hade ersatts mycket av musik och skrivande och andra saker, helt enkelt. Alltså jag hade ju, när jag kom hem så fick jag då hoppa på gymnasiet igen, för det var ju, jag hade ju hoppat av det liksom. Och det var ju i det som jag också började hitta journalistik och skrivande och så vidare. Så att det var väl att jag både kände att någonting annat började liksom locka, och samtidigt kände att nej, men det var inte kul längre att spela fotboll. Och det hade väl att göra med att jag också hade varit i den världen och där borta och sett någonting, och liksom den här illusionen eller drömmen var ju på något vis krossad. Den ser ju inte ut som när man är 9 och drömmer om det där, utan det, jag mötte ju realiteten liksom. Men så där och då så skulle jag säga att glädjen till att även att spela fotboll var borta. Är glädjen till fotbollen, är den kvar där nere? Eller har du återfått den i någon mån? Ja, alltså nu har jag återfått glädjen att spela fotboll. Mm. Alltså alla gånger. Jag tycker det är jätteroligt att spela fotboll. Mm. Och som sagt, jag spelar i kvarteret hemma. Jag går ut med bollen och liksom har... Men jag har sagt det i någon annan intervju liksom, att det har nästan blivit som en... Alltså när jag fattade att bollen också var någonting meditativt. Att stå och kicka med bollen. Och att man därigenom kunde släppa den press man har i sitt arbete som manusfattare till exempel, eller andra delar, att det är så här, däråt fick jag en relation till bollen som egentligen var den kanske ursprungliga, men som sen växte in i att bli en liksom karriärsväg. Jag har fått jobba med det själv också, för jag menar, nu skriver du manus och musik och annat, och det kan ju lätt appliceras på det också, det du hade, det här kontrollerande behovet i fotbollen till vad du gör idag. Men du känner att du kan liksom hantera det på ett bättre sätt idag, eller? Ja, absolut. Alltså en sån här erfarenhet liksom gör ju någonting. Mm. Den förändrar ju en som människa liksom, att göra den resan. Alltså dels förändrar den på så vis, alltså på det positiva att så här, jag satte upp ett mål och i princip så nådde jag det. Alltså jag har en förståelse för att det går. Mm. Det går att sätta ett mål och det går att träna jäkligt hårt för att nå det. Och det är någonting jag har med mig naturligtvis i mitt arbete som manusfattare eller dramatiker idag. Att så här, ja men det går att ha en vision och sen så jobba för det hårt. Och sen så kan det bli av. Men samtidigt så har det ju också gett, alltså genom terapi men också bara genom erfarenheten i sig, en annan, liksom, att man är pass på, man är med på. Vad är det som händer inombords? När börjar någonting bli så viktigt att allting annat försvinner? Alltså att relationer inte betyder någonting. Att man, alltså så här, att hitta en balans, kort och gott. Liksom. Och det är naturligtvis enklare idag. Och enklare när man har familj eller man har andra människor med som också pockar på med sina behov. Och liksom att man behöver vara andra saker än bara uppe i sig själv och sitt liksom. Hur hittar du manus som skrivandet? Hur hamnar du in på det? Ja, men det var egentligen via musiken. Jag turnerade ett tag efter att jag slutade spela fotboll. Både i Tyskland och liksom hade ett band där. Och sen så släppte... Varför stylish på musiken? Ja, men det var någon slags alternativ rock. Jag började kanske som någon singer-songwriter. Sen blev det alternativ rock. Det blev lite mer industri. Jag hade ett band och liksom... Ja, så det blev lite mörkare med tiden. Så. Har du spelat med Mats Strubart någon gång?
Nej, det har jag inte gjort. Jag har mött Mats Rubart i olika sammanhang. Men nej, jag har inte spelat musik med honom. Lite samma andas barn. Ja, jo. Vi är ju också från exakt samma kvarter. Alltså, liksom inom typ en 100 meters radie. Så att jag, och från IK Sturehof också, samma klubb och sådär. Men, nej, men så vägen in i manuskrivandet var egentligen via musiken. Och sen så pluggade jag på Teaterhögskolan i Malmö till dramatiker. Och därigenom så började jag skriva mycket pjäser både i Sverige och England. Och sen så har det varit en, kan man säga, en tv-boom. Alltså mycket tv-drama som har gjort, så hamnar liksom i den. Du är inne i riktigt intressant skrivande nu och har ju blivit aktuellt. Eller skrivande, det är ju en serie på Viaplay om Börje Salming som spelas in under hösten. Och tyvärr då så har han gått bort. Hur har den serien varit att jobba med? Ja, precis. Jag vet inte hur mycket jag kan säga om alltid det nu. Ja, precis. Nej, men det jag kan säga, alltså först och främst, Börjes, att han gick bort här har varit förfärligt. Och mina tankar är hos hans familj och liksom som har förlorat honom. Sin pappa och sin man och allt. Och liksom, men det är lite känslosamt att prata om, för jag har ju liksom suttit med Börje mycket under de sista 2 åren när jag har jobbat med det här manuset, och man har ju, han har varit otroligt liksom bjussig och bjudit in och delat med sig och liksom på ett otroligt sätt och det är klart att skriva hans berättelse när han samtidigt nu befinner sig i det här har ju varit väldigt, väldigt speciellt. Men jag är naturligtvis otroligt hedrad över att jag fick den möjligheten. Och liksom hoppas och tror att vi kommer liksom förvalta hans liv på ett väldigt fint sätt. Alltså det blir en stark grej. Jag såg en bild som nådde upp, alltså årsbild, 1 år innan han dog. Mm. Att han var ju helt, alltså ingen kunde tro att det här var en man som 1 år senare var död. Utan det var ju han var ju fortfarande lika den Börje som han alltid har varit. Att det gick så oerhört fort. Men så noterade jag satt och läste om någon kompis då i laget som också satt med ALS, inte lika liksom aggressiv. Så började jag tänka, så är det någon som har börjat kolla upp, alltså smällarna de fått mot skallen på den tiden de spelade. Är det därför de har de här sjukdomarna och folk som springer runt nu som är lite yngre med hjärnskakningar? Och så man blir ju alltså nästan rädd för liksom att... De forskar väl mer och mer på det där. Alltså där och då när han körde 70-talet så var det inte så mycket forskning runt. Nej, och det var ju inte... Det var ju, heller, nej, jag vet inte om det finns någon koppling där. Det kan jag inte veta, men det var ju alltså det man har förstått när man också har varit ner i den här researchen och liksom pratat med många av dem som spelade den här tiden och också sett material och så vidare. Det var ju otroligt tufft, och de här stora slagsmålen och inga hjälmar. Och, alltså, det var ju helt brutalt. Liksom. De var ju som gladiatorer liksom, när de klev in. Och han som spelstil också, nu, han var ju precis före min tid, men även om jag minns liksom när han någonstans blev klar för AIK där mot slutet, men han var ju, togs ju hårt, han var ju fysisk som spelare verkar som, och sen när man ser de här bilderna som kopplas ut så var det ju, när han stack över, då var det utan hjälm, och sen avslutade han liksom med hjälm, så att det, ja, det måste ha varit helt men också galet. Tänker jag, fanns det säkert sjukt jävla långsökt fråga nu, men jag kör ändå. Fanns det någonting ni kunde landa i gemensamt med att båda har dragit utomlands till en främmande miljö? Och liksom, jag kan tänka, för början var det psykiskt jobbigt i början där borta. Kunde ni liksom hitta någon gemensam plats där? Naturligtvis. Det gjorde vi. Kan du utveckla något? Nej, men det är liksom, jag tycker också det känns lite, för mig är det lite nära, det är lite tidigt att prata om, alltså när Börje precis har gått bort, och det är liksom verkligen i respekt för familjen, och den här serien kommer komma och det kommer finnas massa tillfällen att prata om den och utveckla och så vidare, men jag och Börje, vi hittade varandra, han var otroligt fin, ödmjuk, bjussig, skarp liksom i de samtalen vi hade, och jag kan bara, som sagt, jag är jäkligt hedrad att ha fått när med serien, får du säga det?
Ja, men det har de väl gått ut med att det är någon gång hösten 2023. Så det är väl... Om ett år. Ja, ja. Något sånt. Får jag bara fråga? Du får fråga mycket. David, och du hör med om det också, att utvecklingen har gått framåt vad det gäller om man som fotbollsspelare har problem med psykisk ohälsa och sånt där. Mm. Men hur tror du att, om en spelare skulle hamna i din situation idag, hur skulle det hanteras? Ja, det beror ju lite på vad man har för resurser i klubben. Och, alltså så här, och det är väl... Jag tycker än idag att det är lite så här, det är väldigt lätt för klubbar att prata om de här grejerna. Och det här, ja men det är viktigt med psykisk ohälsa, eller liksom att prata om psykisk ohälsa, det är viktigt. Jag menar väl att när det är de här liksom stora klubbarna, både i Sverige eller utomlands, så behöver man ju ha psykologer knutna till klubbarna och förstå liksom värdet i flera delar av att den här människan mår bra. Alltså det handlar inte bara om att det är liksom en medmänsklighet i det. Utan jag tror på riktigt också att det kommer påverka hur den här spelaren presterar. Om det nu är liksom de kapitalistiska krafterna som är, tyvärr driver många av de här klubbarna, så borde man utifrån den logiken också kunna se att ja, men en spelare som mår bra och känner att den liksom gör det här av rätt liksom inre anledningar kommer prestera bättre. Men framförallt att de är så långt efter, kan jag tycka, inom fotbollen, att i vissa fall gör man investeringar som är helt hutlösa summor. Och så pratar man bara om det fysiska. Men man ser aldrig till liksom att hela människan är hel. Liksom. Nej, precis. Att så här, jobba med den investeringen. Ja. Då kan vi liksom maxa den fullt ut. Och då är väl att man måste ha kanske lite mer holistisk syn på det. Ja, men det är det jag förespråkar också. Jag har sagt det i någon annan intervju, att det är så här, det är typ 100 läkare, det är typ läkare för varenda kroppsdel, men inget för huvudet och själen. Och det är så konstigt när det är så mycket som är ändå huvudet och själen och liksom... Och att det inte sitter centralt i fotbollen, utan de klubbarna man kan se, det kan det vara att det är en sportchef eller en manager som tycker de här frågorna är viktiga. Mm. Och då finns det en klubb. Mm. Men när den personen, han eller hon, lämnar, då försvinner det ut liksom så. Att inte liksom fotbollen centralt ligger på mer. De ställer krav på om någon, hur många som får sitta på arenan. Eller som får, alltså det är många krav de ställer på en elitklubb. Mm. Egentligen borde de ju liksom ställa krav på det här ska finnas. Ja, sen kan jag tycka så här, som fotbollsagenter då, agenturer som de jobbar, de är ju, blir bara, växer sig bara, blir större och större, att inte det stödet, att man har en psykolog hos en agentur som så här, ja, men jag förstår om du vill prata liksom kommande klubb och fotbollsfrågor med mig, jag är din agent, men om du känner att du har jobbet och tycker att det är pressande. Fast inte det arbetsgivaren, tänker jag, att det borde ligga på den absolut, klubben du är i. Absolut, men vi har ju en, liksom, en verklighet med agenter som bara tänker på pengar idag. Jo, men så är det ju, men jag tänker också i arbetslivet så är det så att om du går jättebra, så någon som närmar sig dig och vill hjälpa dig med en flytt till någon annan kanal eller liknande, så är det ju en transaktion där bara. Men den som har det i vardagen varje dag och liksom ansvaret, det är klubbarna, och jag tror att det måste ligga där. Jo, liksom. Och att fotbollsförbunden måste liksom kliva in och se. Det ökar ju hela tiden, och att nu känns det också som att antingen en tränare, sportchef eller en spelare som går ut och kör det ganska hårt. Men det kommer liksom inte centralt ifrån. Nej, precis. I och med att fotbollen är så stor och man blir så sjukt exponerad. Ja. Nej, men standarden måste ju sättas uppifrån liksom. Alltså det är ju så. Alltså på förbundsnivå. Jag tror verkligen det. Och det måste kopplas till liksom på vilket sätt klubbar får pengar eller får stöd för sin verksamhet och så vidare. Där tror jag att de måste vara tydligare listat liksom vad behövs för att liksom man ska tillgodose de här spelarnas behov liksom på ett mer holistiskt sätt, som du är inne på. Visst han vill fråga hur mycket VM du satt och kollade på, eller hur? Han vill fråga om jag tittar på fotboll. Men nej, jag har tittat inte på det här VM-et. Alltså jag läser mycket om det. Men jag vet inte. Jag tycker det är klurigt med det här VM:et och på det sättet som liksom kapital och så vidare får trumfa demokrati och mänskliga rättigheter och så vidare, och hur spelare och förbund blir på något vis spelbrickor i det här. Alltså där man från liksom FIFAs håll vill separera liksom fotboll och politik, men det man håller på med är så uppenbart politik för alla som vet någonting om hur FIFA har styrts liksom. Och sen hur liksom förbunden och liksom dessvärre spelare också inte står upp liksom. Alltså jag
Jag har dig. Jag kan säga att jag är egentligen inte speciellt överraskad över FIFA. Jag har liksom inte så höga tankar om dem. Men jäkligt besviken på Svenska Fotbollförbundets ordförande. Karl-Erik Nilsson. Mm. Jag tycker har varit väldigt liksom, icke i takt med vad, ja, men vad fotbollsrörelsen vill, känns det som. Mm. Och de har varit, om ni läste Olof Lunds fredagskrönika, så är det så roligt att han är backtrackad. Liksom alla beslut och liksom vägval man gjort med förbundet, så har det ju inte varit ett tydligt avståndstagande. Nej. Men sen när vinden vände, då struntade de i att åka till Qatar. Mm. De var ju sista landet som var kvar i Qatar och gjorde träningsspelare där. Flyger in två, Moldavien tror jag ena laget och något annat lag för att spela match där nere. Så att liksom de, som nu bör de förändra och säga så här, men vi har jobbat aktivt hela tiden då där nere, men sen då inte riktigt. Alltså det skaver, alltså hela historiebeskrivningen skaver som de kör liksom. Och det blir ett hyckleri på en annan nivå, den här infantila eller vad han heter, pratar om det västerländska hyckleriet, men det här blir också ett hyckleri, för vad är det man kommunicerar internt? Vad är det man kommunicerar till alla unga fotbollsspelare som kommer upp i landslag och så vidare kring såna här delar av mänskliga rättigheter och allas lika värde och så vidare? Alltså, och sen så agerar man på ett annat sätt gentemot den här organisationen. Bara alltså, herrlandslaget, för damlandslaget har ju aktivt varit väldigt duktiga på att liksom säga ifrån. Oh ja, precis. De har ju varit ännu mer liksom så här, ja men stått upp för värderingarna. Och då blir man så här, är det så att herrarna har aktivt sagt att de inte vill? För det är ju ändå samma förbund där ena landslaget går i en riktning och det andra går i en annan riktning. Så det är väldigt svårt att... Står där. Nej, men det är någon slags rädsla för repressalier, tror jag. Alltså, det är det som blir. Det är så... mer på spel hos herrarna ekonomiskt. Ja, alltså, det är det jag menar. Ja. Hur kapital trumfar andra värden. Och vad är det för värden fotbollen ska stå på? Alltså så här, i slutändan. Vad är det vi... Alltså, är det det ska vara? När du har rätt. Du har ju helt rätt du också. Men det är, att det är så enkel förklaring. Mm. Att herrarna inte kan göra det därför att där torskar förbundet antagligen för mer pengar. Medan damerna kan de liksom... De kan ta en smäll eller vad det nu kan vara. Det måste ju vara något sånt. Ja. Du har helt rätt i. Vad härligt att du kom hit, Martin. Kul att vara här. Axén och du, känner ni till varandra eller? Axén var ju tränare i Rynninge under... Ja, det var när jag kom fram typ i Örebro. Då var han tränare där. Jag har liksom inte stött på honom egentligen så mycket mer än på den tiden. Löskanon på däcken, säger du. Mm. Ja, det passar dig. Han är inte att leka med. Men vad härligt. Bra människor ändå som vi har namedroppat från Örebro nu. Ja, definitivt Martin, så. Martin, Axén, Rubart. Mm. Det är tre stora. Ja, de tre stora från stan. Mm. Nu får vi säkert någon efter oss. Mm. Tack för att du kom hit och god morgon på dig. Vi ska alldeles strax ringa upp Victor Numelin som är korrespondent i Bryssel för TT. Och det är ju med anledning av att det blev upplopp igår. Just det, precis. Det ska bli intressant att höra vad han... Ah, nej, han verkar redan vara med oss. Han är redan med oss. Mm. Vad härligt. Tack så mycket. Tack. Mycket Victor Numelin, TT, korrespondent i Bryssel. Igår då efter avslutad match mellan Belgien och Marocko, där Belgien förlorade och Marocko vann med 2-0, så utbröt kravallliknande scener på gatorna i Bryssel där det kastades stenar mot polis, elskotrar och bilar har eldats upp och skyltfönster har smält sönder och så vidare och så vidare. Och vi ska då vara tydliga med att säga att det var inte belgare utan det var firande marockanska fans som var ute på gatorna i Bryssel. Och Victor, hur är situationen idag och under natten? Ja, det ebbade ut ganska snabbt. Det brukar ändå göra det. Polisen är ganska vana vid de här händelserna. Det är tyvärr så att det här är någonting som nästan har blivit en vana så fort Marocko spelar fotbollslandskamper. Det kvittar om det är VM eller afrikanska mästerskap eller något liknande. Men just i och med att det finns väldigt många marockaner i Bryssel. Det var många marockaner som kom hit till bilindustrin en gång i tiden. Det är den särklassigt största invandrargruppen idag. Och även om naturligtvis merparten av de här fansen är jätteglada och mest ute och springer och viftar med sina flaggor och är glada över segern och är extra glada naturligtvis när man slår Belgien, så har det också för det mesta urartat i en hel del. Det finns en svans så att säga som gärna passar på att slåss vid det här läget. Och vad beror det på att den här svansen är så aggressiva och vill manifestera sin frustration på det här sättet?
Jag tror att det har med flera orsaker att göra. Dels så är det ju så att marokkanerna är ju en invandrargrupp som ofta har känt sig så att säga, lite som andra klassens medborgare i Belgien. De plockade som sagt hit väldigt mycket till bilindustrin en gång i tiden. Samtidigt så är det inte helt lätt att då integrera i det belgiska samhället. Många känner att de blir ofta utpekade som brottslingar. Det har ju varit mycket under de åren när vi hade väldigt mycket terror, en hög terrormedvetenhet här, så var det ju ofta många personer med just bakgrund i Mellanöstern, Nordafrika som var inblandade i de terrordåden som till exempel drabbade just Bryssel 2016 och även Paris 2015 som ju också kom härifrån. Och det är klart att många av de även vanliga, hederliga höll jag på att säga, vanliga människor har ofta kanske blivit utsatta för extra poliskontroller och tyckt att andra människor tittar snett på dem och ifrågasätter dem och liknande. Då blir det ju lätt så att man tar ut sina frustrationer i såna här lägen. Har det hänt förut i fotbollssammanhang? Som sagt, ganska ofta nu för tiden tyvärr när Marocko spelar fotbollslandskamper. Det är lite udda när så att säga polisen egentligen inte är orolig för de belgiska fansen vid belgiska landskamper. De belgiska landslagsfansen är ganska fredliga. Det är lite ungefär som i Sverige. Det är sällan bråk på några landskamper. Däremot kan det gå ganska hett till och vara rätt stökigt när det är klubbmatcher. Men däremot så är det lite så att högriskmatcherna här, det är när Marocko spelar, oavsett om de spelar i hemma i Rabat eller i Casablanca eller till och med som sagt, jag minns någon match här i höstas eller om det var i våras när de spelade mot Kongo i Kinshasa som det också varit ganska mycket liv i Bryssel men även i Liège, andra städer i Belgien också till exempel i Nederländerna, i Rotterdam var det också ganska stökigt igår kväll. Ja men det var ju rapporter om att det hade spridit sig till Rotterdam och till Amsterdam och en del då trodde att det här skulle få fäste både då i Bryssel, Rotterdam, Amsterdam. Hur finns en oro för att det här verkligen då ska spridas ordentligt till de olika länderna i regionen? Nej, det tror jag inte. Alltså så som man bedömer det nu, det gick ganska snabbt ändå innan det här var över, åtminstone i Bryssel. Sen kom det lite så att säga inspiration, om man kan säga, kalla det så, ifrån Liège igår kväll och även då i Rotterdam, Amsterdam. Jag tror väl säkert att det kommer att vara en noggrann poliskontroll på torsdag när de spelar sista matchen i gruppspelet. Det har åtminstone vid tidigare tillfällen inte varit så att det här är någonting som har pågått i flera dagar eller någonting, utan det är väldigt koncentrerat kring själva matchen. Det är ju det att många av de här så att säga bråkstakarna i svansen, de passar ju på lite när det finns ett läge när det är väldigt mycket folk ute på stan och det är väldigt liksom tjo och kim. Det blir ju så när det går bra för Marocko, då är fansen väldigt väldigt glada och gillar att springa omkring med flaggorna, köra med sina bilar runt om i stan. Och det är klart, är det mycket folk ute på gatorna, då är det ju så att säga lättare att komma undan om man som bråkstakare kanske hellre vill kasta sten eller göra fuffens. Du, Viktor, måste också fråga om hur har reaktionerna i Belgien varit på just då deras förlust mot Marocko? Hur går snacket runt landslaget? Det är ju ingen glad stämning om man säger få i Bryssel idag. Det sammanfattar väl rätt mycket Le Soir, den stora franskspråkiga dagstidningen som ju då dubbel framsida idag kan man kalla det. Där de dels den här lite skammen över bråken som var igår men också då den oerhörda sorgsenhet över det landslag som han har förtjusats av i flera år och som nu än så länge det här VM:et bara liksom är spillror av sitt forna jag. Och det är jag tror att väldigt många hade hoppats ändå att det här kanske skulle vara sista chansen för den här gyllene generationen att få till kanske till och med. Jag tror kanske inte så många som har trott att Belgien skulle kunna ta sig ända fram och vinna ett VM. Men att åtminstone gå långt, precis som man gjorde i förra VM. Men nu så tror jag att det känns som att de flesta har nog det lite hjärtat det liksom omkramat och de flesta vill nog helst bara fira jul istället. Sista frågan. I Sverige så fick vi rapporter igår om att det var belgare då som var bittra som var ute och eldade upp bilar och sådana saker. Var det bara i Sverige det liksom rapporterades en felaktig bild från det som hände?
Nej, jag tror väl att det är ju så att säga logiskt kan jag tänka mig att många, att om man rapporterar från det och hör om att oj, det blir bråk efter en fotbollsmatch i ett land som har förlorat, så är det väl ganska normalt kan jag förstå att den som inte har järnkoll på det utifrån tänker att oj, det här måste vara besvikna fans som bråkar. Och det är ju en ganska udda situation att det är så att säga segerfansen som firar i det landet de spelar mot och att det finns en svans utanför det som... Så att, nej, det var nog inte bara i Sverige. Jag tror att det, även i exempelvis brittiska medier och sånt, så var det nog ganska tidigt att de först reagerade som att oj, det här är nog besvikna belgare. Men jag tror att det är ganska snabbt så visade det väl sig ändå att de flesta förstod vad det var som hände. Det är som sagt, det var inte första gången det hände. Tyvärr så finns väl risk för att det kommer ske igen. Jag tror att till exempel nu på torsdag då, när sista omgången i den här gruppen spelas, så kommer det vara större vaksamhet för marockanska fans i deras match mot Kanada än en oro för vad belgiska besvikna fans ska göra efter förlusten mot Kroatien. Eller om, vad det nu blir. Om de förlorar, precis. Ska kanske inte ta ut förlusten nej, på förhand. Nej. Men, men det jag kan säga, Victor, du är något på spåren här. De är inte bra, Belgien, så att... Nej, det ser inte bra ut just nu. Och det finns, jag tror väl att det är som sagt, det är många som kanske anar att Roberto Martinez gör sin sista match som förbundskapten på torsdag om inte de mot förmodan plötsligt hittar tillbaka till det spel som de ju ändå har haft i flera år och varit väldigt imponerade. Så sent som för ett halvår sedan så krossade man Polen med 6-1 i Nations League här hemma i Bryssel. Och det var ändå med ett lag som saknade flera av de stjärnorna som anses som givna. Men juni är en sak, november är en annan. Det är det. Härligt. Tusen tack för att du var med den här morgonen, Viktor. Och ta det lugnt på gatorna där. Om du ser firande människor och sådär, så bara ta skydd. Man vet aldrig vad som händer. Ja, ingen fara. Härligt. Tack och god morgon på dig. Viktor Nymelin, TT:s korrespondent i Bryssel där också. Som fan, vilken rädd. Lyx! Att bo i Bryssel, ja. Ja, visst. Men att få den här typen av rapportering. Ja, men det är ju fotbollsmorgon vi snackar om. Visst. Sörre, du, innan vi går in på det som händer under dagen så måste vi ta upp också. Olof Lund är ju nere och krigar i Qatar. Är han fängslad? Nej, man kan hoppas. Hej då, Kristallen. Förlåt, man får inte säga dem. Okay. Då tar jag tillbaka det. Ja. Olof Lund är nere i Qatar och gör ett jättejobb. Och det roliga då är att han vill ju då intervjua och träffa FIFA-delegater. Och ska in på deras hotell. Och då säger de så att du kan inte komma in här för du är media. Och du måste boka dejt med någon som bor här inne som är en FIFA-människa. Men man inte kan ringa till dem. Då måste man ju gå till dem. Men där kommer du inte in därför att du inte har den akkrediteringen. Och där körde han på all in. Alltså, det ska vara så oerhört kul att vara lite fluga på väggen. När han står. Att han inte hade med sin kamera där. Ja, och skäller ut de här som stoppar honom för att gå in. Ställ en fråga. Han sitter med nej där. Nej. Alltså undrar, liksom, då tror de så här, det här är en journalist som vi lätt kan bara köra över. Och så är det Lund som de får rakt i huvudet. Bra grejer som händer där nere alltså. Ja. Yes, nu ska vi snacka om dagen. Oj. Vi sa ju så här, eller jag sa det, jag vet inte om någon lyssnade. Antagligen inte. Men förmodligen inte. Men att det var VMs bästa dag när det var den här dagen sist. Hänger ni med där? Men det blev ju ett fiasko förra speldagen. För att Uruguay mot Sydkorea var typ den sämsta matchen jag sett. Schweiz-Kamerun var också uttråkig. Sen räddade ju brassarna upp det lite grann och Portugal-Ghana var väl underhållande. Men nu tar vi nya tag och hoppas på fyra riktigt fina matcher. Omgång två brukar man ju säga är ju den mest spännande omgången i ett VM. För nu måste det växlas upp om man ska ha en möjlighet att ta sig vidare. Och det gäller ju allra högsta grad Kamerun som jag tycker såg charmiga och trevliga ut i första halvlek. För att sen gå bort sig fullständigt. Kommer dock åka på det ordentligt mot Serbien här för de ser bra ut. Ja, det gör de väl. Ja, eller, jag vet. Ja, men de hade inte en suck mot brassan och det ska man inte ha. Men Serbien blir farliga. De kommer ta Schweiz sen i sista omgången också och tar den andra platsen. Ja, men det hoppas man. Men jag gillar ju Serbien att de går vid. Men Kamerun hoppas man också lite grann på. Ja. Så att det är svårt. Jag tycker så här att det som är coolt med mästerskap det är ju att man inte ska förkasta de matcherna som på förhand kanske inte känns givna.
Alltså det är där man kan hitta guldkornen. Ja, ja. Jag satt och kollade på Polens match till exempel. Det är inte många som så här, tänkte att man ska kolla på Polen när de spelar. Och så gör Lewandowski mål och börjar grina. Mm. Det är ju jättevackert. Ja. Alltså vet så här, gubben är fan 40 bass snart. Nej. Han har gjort, ja men du fattar. Han är inte purung. Nej. Och har gjort hur många mål som helst. Mm. Och missat straffar i VM och så vidare. Så får han göra ett sketa mål. Ja, det var ju sketa mål. Ja, det var ju ribba och stolpe innan. Allt möjligt, ja. Och så gör han det och så börjar grina. Och så är det, så här, det är härligt så att även nu man sitter så här, kollar på det här. Men Sydkorea och Ghana är ju nästan häftigast på för. Nej, det kan väl Serbien också då? Ja, men det är roligt. Ja, men, exakt. Ja, men då, jag tror att många hemma kanske sitter så här. Kamerun, Serbien, hur kul är det? Mm. Och då ska jag säga det. Det är hur kul som helst. Ja, men verkligen. Det är det som ska ta och det är klockan 11 på Simor. Yes. Och klockan 14 på Simor, där man alltså kollar på matcherna utan avbrott, är ju Ghana. Fina Ghana. Ja. Ja, men så är det. The Lone Star. Visst är det ett fint smeknamn? Ja, det känner jag inte till, men det var ju trevligt. Ja. Jo, ja, men det kände jag till. Och det är ett fint smeknamn. Och det är ett ganska fint lag. Jag tycker de gjorde det helt okej mot Portugal. Och Sydkorea stod upp bra mot ett uselt Uruguay visserligen. Men den där... Kim ser bra ut. Ja. Det var inte jättekul va? Kanske lite sent. Ja, lite sent på det va? Men ja, någon av dem var bra. Och sen då kom ju ostarna åka på den duktigt 17.00 i eftermiddag. Ja, det gör de. Och herregud vad härligt det blir i Brasilien. Men Neymar ska säga... Det är kryss där kan jag berätta. Om han... inte en chans. Det blir kryss. Jag tror att vi är 3-1. Ja. 3-0. Men Neymar, om han spelar är det ju helt... Nej, men det gör han inte. Han spelar inte. Man ska aldrig så här, nej men han spelar inte. Nej men så här, det är klart han inte gör det, men de, det där är så galet där nere för att han kan få för sig att han vill spela bara för att han vet så. Men den är sjukt alltså man förstår ju varför spelarna filmar. Varför Neymar filmar så mycket som han gör. Jag kan säga så här att folk kollar på hur mycket skit han får. Ja, nej, det är overkligt. Det är helt galet. Det är helt galet. Vi måste stå upp hårt i den. Att folk liksom hakar på den vågen av att tycka att han filmar mycket. Nej. Sätter hur mycket stryk han får. Det är för enkelt. Där har jag 100% på er sida. Ja. Tack. Eller? Team Neymar när det gäller verkligen, att filma mer. Ja. För att kommer, annars så blir de där fötterna avsparkade snart. Han... nej, men var några, det läggs ut klipp hela tiden såklart. Men han gjorde någon tunnel på Tadic tror jag i första matchen. Då zoomar de in då när han förnerar honom igen. Och så går Tadic fram och garrar efteråt. Och bara såhär, det där var ruggigt snyggt. Och Neymar bara, ja, jag kör hela tiden. Det var kul att du fick smaka på det. Men då ser man ju, alltså han får typ 4 smällar i de situationerna. Alltså han tar så mycket stryk. Han måste ha så ont. Och sen så är ju nära att hans dröm krossas på grund av den här smällen. Så att, jag är väldigt glad att han är förhoppningsvis, jag tror inte han är tillbaka i eftermiddag, men förhoppningsvis tillbaka i slutspelet. För om brassarna är så här bra nu, de skulle ju kunna, de kan vinna VM-guld utan honom faktiskt. Ja. För de har ju som bredd, Vinicius löser det där bra. Men han måste ju få vara med och vinna guldet. Det är viktigt. Men så var det någon som i någon... någon som analyserade hans spel och att apropå förstärka det Robin säger och du säger är ju att han har bollen så nära kroppen hela tiden. Mm. Alltså att han har en jäkla kontroll. Det enda sättet typ är att ja, men, om du ska ta bollen så är ju foten där. Det är ju, men... han leder ju in dem alltså, till att komma så nära innan han gör finterna så. Så att han får mycket... Vi har ju dramaturgin klar här va, om ni har koll på träden, vilket jag har. Frankrike gruppetta ena sidan, Brasilien gruppetta andra sidan, möts de i finalen, Mbappé mot Neymar, där det är lite frostigt. Häftigt. Mm. Mm. PSG jublar, Qatar PSG. Ja, exakt. All right. Men det här är ju kvällens, dagens höjdare med Simor. Ja, men jag tänker Portugal, Uruguay får vi inte missa heller. Nej, men nu måste Uruguay steppa upp här. Mm-hmm. Så att de kan göra det då? Ja, jag tror det. Den här matchen passar dem ju bättre. Men är det någon match som man ska vara dålig så är det första gruppomgången. Så man kan verkligen... Och de förlorade ju inte, de fick ju med sig en poäng liksom. Men de får inte tappa poäng här. Men jag tror att det är också så här, du har helt rätt att chansen finns. Men jag tror att komma in, hellre torska andra. Vinn första, torska andra. För att du vill ändå ha liksom en seger... Om du torskar första, kryssar andra. Det är så jävla liksom massa hängbjörkar som sitter borta på träningslägret då liksom. Ja, eller på, talar ju Sverige Tyskland 2018 för i för sig. Men jag tror att det här skulle kunna vara perfekt för Uruguay. Som du säger, tog poäng också. Och verkligen så här, vilket bluff. Men vill man, ja man gillar Uruguay. Det gör man. Jag gillar nästan alla lag här. Den här. Förutom Schweiz.
Det är en jävla skitland. Jag tycker inte heller om så bort. Återigen, VM-final i bäst per capita då ikväll. Portugal mot Uruguay. Det finns bra. Den är fast där är det lite stor skillnad. Vi skulle vara runt var Kroatien, Uruguay tror jag. Båda runt 4,5 miljoner invånare. Så blir det ju där. Kroatien nu? Nej, ja. Men Kroatien nu är väl inte upp och nosa på samma nivå som ett Portugal. Portugal är väl... Ja, visst. Kroatien var ju bra igår. Nej, men det är väl ett bra... Men jag tycker att... Men man tänker, de är 10 miljoner. Men du får de är dubbelt så stora. Ja. Det är liksom jätte... Det är ju, Kroatien är ju, och Uruguay, befolkningsmässigt, är det the same say. Rik i gruppen. Vad säger du? Kroatien rik i gruppen. Kanske det. Mm. Men då säger vi det att det här är VM-finalen då i den alternativa. Ja. Det är inte den riktiga. Nej, Kroatien... Men, slår ju Belgien eller tar poäng i sista. Ja, det hoppas man ju. Mm. Härligt! Alltså, speltips! Vill du ha det? Men framförallt streama de här VM-matcherna utan avbrott på Zimor. Yes. Har du noterat att de har den här ultra, fyra, alltså ultra bla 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 definition som man kan sitta och kolla fotboll på? Återigen, skit i sminker ni som sitter i studion. Sätt bara anti-shine på någon liten. För man ser alla jävla sminkskavanker. Mm. Det är bättre att liksom bara göra det där. Mm. Ultra är inte bra. Det är tur att man slutar på tv innan. Rolig hjärtefråga tycker jag. Ja, det är det. Vad därför du rök. Vad därför jag rök. Han ser för jävla ut den här fjällan. Kan vi inte ha bland i ultra. Nej. All right. Take it away. Ja, men här har ni dagens speltips borta hos ATG.se. Det här är väldigt bra. Jag fattade inte varför Rafael Leao inte startade. Men det kommer han göra i den här matchen. Han kom in och gjorde mål direkt. Och han gör mål idag mot Uruguay som inte imponerade senast. Och Bruno Fernandes, han går ju alltid på skott. Så att han skjuter ett skott på mål. Och att Leao gör mål ger alltså 7,50 gånger pengarna. Väldigt kul spel att jobba. Det är alltid kul att jaga en målskytt. Och det är kul att jaga de här skotten också. För man skriker ju skjut varje gång. Alla lägen i så fall. Så att 7,50 gånger pengarna borta hos ATG.se. Minst 18 år gammal måste man vara. Och stödlinjen.se om man har problem med spelande. Kör det. Och för er som inte är intresserade av VM så har ju C-more en mängd annat att kolla på där borta. Bland annat Nattryttaren med Jonas Karlsson. Den gillar du. Ja, otroligt bra. Har du börjat kolla på den? Nej. Det är en hemsk historia. För den är ju baserad på en verklig händelse. Och den är otäck. Framstår inte han som rätt osmaklig och oskön där, eller? Ja, lite du. Han är vidrig. Otto Garvar, fan. Eller Garvar, men du har ju sett den också. Han är fasansfull, men han är en otrolig skådespelare. Han är ju ett geni. Men den rekommenderar verkligen alla att se. Nattryttarna där. Vi har alltså ju Robinson. Och vuxna människor, har du sett den? Jag sett hela, jag hinner på låtet på varje avsnitt. Ja, jag har sett det. Det är väldigt, väldigt bra. Mm. För det var ju en serie, eller film från början, eller hur? Just det. Med Kjella Bie, tror jag, hette hon som var med. Fan, vad hände med henne? Vad sa du? Sjuksköterska. Jaha, tror jag. Härligt. Det är som, vad heter hon, hiphopens tidbudord. Hon heter... Feven. Ja, också. Ja. Och Anna Dahlberg tror hon heter. Också någon sån här melodifestivalartist. Mm. Utbildad läkare nu. Härligt. Så ja. Tänker du på Jimmy Janssons ex? Handbollsspelaren? Ja. Nu är det snurrigt. Handbollsspelaren Jimmy Janssons ex Anna Dahlberg jobbar nu inom vården. Tror jag. Jimmy Jansson är inte handbollsspelaren du tänker på. Nej, vem tänker du på? Jimmy... I Eskilstuna Guif. Oj, jag måste säga att mina spelare i Eskilstuna Guif på rak arm är max ensiffriga. Ja, han är mest känd för att spela i... Vem var er gamla favorit i handbollen? Vad säger du? Vem gillade ni mest? Nej, men det är ju jättesvårt med Magnus Andersson. Ja, jag var ju väldigt svag för... Johan Pettersson. Ja. Annars är det ju på sen är det ju... Han var inte helt ordinarie vad Johan Pettersson var där. Nej. Nej, han var på kant, men han var ändå... Så fick han bollen, då hittade han en lucka som inte fanns. Exakt. Men annars Magnus... Per Torsson då? Nej. Magnus... Magnus Wislander tycker jag var cool också. Ja, men den är fänken. Och Lövgren och så. Men annars Magnus Andersson var ju cool för att han var så liten och udda och så. Och sen på damsidan så Johanna Wiberg, svinmäktig defensiv. Mm. Vad hette han, blonda målvakten? Det var Mats Olsson. Ja, tog cool. Ju aldrig en boll. Ja, men det var kul på straffarna när han stod och... Ja, då hittade man alltid ett hål. Nej, och sen alltid att han var nära. Han tog sig fram sin... Åh, han är ju där! Nej, det var han inte. Du gick åt helt fel håll.
Det var väldigt kul. Apropå vuxna människor så rullar den också på Simon. Mm. Och sen så är det ju så att Robinson med Bella bland annat, Isabella, vad som händer med henne framöver, undrar man ju. I Robinson. Jaha, nu vet du alltså, kommer hon pakta vidare? Kommer hon hantera det hela? Och Milla ute nu, tjejerna. Ja, och hur kommer det gå för Alex? Är han säker? Han verkar sitta lite osäker. Det går för Homan John. Alltså, det är en spännande vecka vi går in i nu. Nej, men har man inte börjat kolla så är det ju bara att beta av alla. Du kan ju fortfarande komma ikapp. Ja, ja, ja. Jag tycker det vore kul om du gör det. Men nu vet jag hur det går. Men trångt schema som det är med VM. Men hypotetiskt så skulle man väl, får man väl lämna hus och hem först. Ja. Det är en jättesäsong du. Det är en jättesäsong du missar. Mm. Ja. Ja, det är så jävla bra tävlingar också. Mm. Ja, men det är det. Nej, det är det inte. Jo, men det är väl inte. Igår. Det hade tjejerna förut att de sa den här. Vad sa du? Gillar du den? Ja, det var bra. Inte bästa, men det var bra. Sen tycker jag att det är lite tramsigt med rösträttstävlingar i och för sig, men det är ovanför mitt huvud. Mm. Vi är tillbaka imorgon. Den här kommer ut i poddformat vi håller på med nu. Mm. Om några timmar bara. Och imorgon 07.00. Mm. Kör vi. 09.00. Vi ska snacka ner VM. Vi ska snacka upp VM. Och vi ska prata om massvis annat roligt. Imorgon. Och det är en sorglig dag imorgon. Det är en sorglig dag imorgon. Vi tappar ju 11 matcherna. Ja. Men. Mm. Imorgon är 16.20. De dubbelkör ju. Dubbelkör. Och sen kommer det vara så hela mästerskapet ut. Så att nu tappar vi dagtiden. Och 16 är ingen bra tid. Nej, den är jävligt dålig tid. Jag kan säga att det är väldigt få av kidsens aktiviteter som kommer rulla på nu några veckor framöver. Nej, så är det ju. Det kommer vara inställt till våra kids. Verkligen. De bara, va? Ja, visst, det är inställt idag igen. Ja. Konstigt. Mm. Men alla kan ju börja jobba i alla fall. Det är bra. Ja. Myggan kanske dyker upp här snart. Ja. Han har ju varit så här, passande sjuk nu i samma stund sen första bollen sparkades i VM. Så har ju myggan varit sjuk. Mm. Så kan det vara. All right. Tack för att ni tittade. Listan imorgon. Är ju, tisdag innebär ju Robins lista. Det är typ det som är mest efter uppskattat på fotbollsmorgon. Mm. Stora ord. Tack. Vad kul det har varit. Ja, och kul att ha det här. Hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med ATG. Höj mästerskapstempen. Spela på VM hos ATG. C-more sändningar från fotbolls-VM. Streama från 249 kronor i månaden. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day ritual?